Hej, Martin Brunner. Hej. Gick den igång? Ja, det gjorde den. Ja. Välkommen hem till mig. Tack så mycket. Det är jättekonstigt, för det visar sig just nu att du aldrig hade varit här förut, vilket ju kändes som en helt chock. Fruktansvärt. Ja, men nu har du ju varit. Nu är jag här och har varit där, men vi skyddar det på coronan. Ja, det får man verkligen säga. Ja, vi har faktiskt försökt. Martin. Ja. Du har ju ägnat dig de senaste, ja, hur många år kan det vara? 15 år kanske? Ja. Med att vara undervisning och pedagogik. Ja. Och då tänker jag så här, på ett djupare plan, varför har vi överhuvudtaget en skola? Det är en sån här sak som jag verkligen har funderat på. Jag har inget bra svar på det. Mina barn går i skolan, dina barn går i skolan och du har varit lärare. Och... Ja. Vad tänker du kring det här med skola? Vad är det för filosofisk verktyg? Vad är det för samhällsgrej? Varför har vi en skola överhuvudtaget? Ja, alltså, jag har svårt att... Den moderna skolan, om man ska säga... Ja, precis. Det har ju haft att göra med att man skulle undervisa alltså en arbetare. Just det, men det är vi ju inte längre. Nej, men det menar det. Men, ja. Men så att, och alla de här sakerna som, när man tänker om en stor del av den svenska arbetskraften har ju gått över från att vara... Det är klart det finns arbetare i samma... Alltså, det har ju industriarbetare och så. Mm. Men det finns ju ändå en liten sån... Vi är ganska högutbildade jämfört med andra länder. Vi har väldigt mycket know-how. Vi pratar om att vi exporterar väldigt mycket sådana kunskaper. Och antagligen så har man väl tänkt att... Ja, men det är det vi ska göra. Vi ska skapa människor som kan bli tjänstemän och chefer och på något sätt driva den här. Sen så kom ju en... Så grundfilosofin är att man för samhällets bästa så ska vi skapa folk som kan göra saker som vi alla har nytta av. Ah, ja, så måste det vara. Men jag tänker att sen kan man ju klä det på olika sätt. Och det finns ju... De senaste läroplanerna har handlat ganska mycket om att man snarare ska lyfta individen och det ska finnas en... Men vad ska skolan till det för? Jo, man kan ju inte lita på... Man kan inte lita på alla föräldrar. Men kan man lita på skolan då? Ja, det... Framförallt mobbande elever, de har inte själva gått i skolan. Vad fan är trauma från början? Framförallt nu, ja men då, precis. Och det utgår ju från någon sorts minsta gemensamma nämnare då. Att en hyfsad skola ska ändå kunna ge en alla samma förutsättningar. Att utvecklas och bli precis det de vill bli. Någon sorts liberal dröm på något sätt. Mm. Och jag tror att också nu med marknadsskolan att det är det för privata skolor eller? Ja, inte friskolor. Mm. Det fria skolvalet. Ja, att det också har knutit in i det att nu får du välja själv din väg. Alla har samma valmöjligheter och samma rätt att utvecklas och bli det de vill. Men... Så skolan ska möjliggöra självförverkligande. Ja. Är det filosofin tänker du King? Ja, men alltså det är väl såklart att även i det står ju att skolan har ett demokratiskt uppdrag att forma demokratiska individer, att gör ni det då? Är det någonting man aktivt gör när man går lärarutbildningen? Är det aktivt man gör på lektionerna? Är det någonting man gör, liksom, det här demokratiprojektet? Jag vet, men utifrån det som står i de olika ämnena, det finns ju en del i varenda ämnes kursplan som handlar om du ska lyfta likabehandling, du ska lyfta demokratiskt synsätt, du ska... Så att det är ju inbyggt i det du ska undervisa. Just, ja. Och sen alla, vad heter det, läroböcker och sånt har ju också de här delarna. De har det nu, ja. Jag har ingen koll alls. Nej. Men det skulle jag säga att de har. Men det är otroligt intressant. Vi hittade en sån här gammal lärobok från, som jag tror att min fru hade när hon gick i skolan. På hon är ju jättegammal. Nej, men hon är ju tre år yngre än vad jag är. Ja, fyra år yngre än du är. Men det är en otrolig skillnad i hur de ser ut. Och jag tror också i själva inställningen. Det står inte så mycket om demokrati där. Nej. Det står jättemycket om ganska tung, alltså väldigt mycket text och väldigt mycket sjok. Men det här synen på att du lyfts fram som viktig människa eller att man liksom lyfter de här sakerna som kanske utvisar samhället. Det lyser mer med sin frånvaro skulle jag säga. På bekostnad av rentkostnad. Ja, men precis. Att man tänker att böckerna ska också vara mera formande kanske. Just det. Men jag vet inte. Jag tror att vi är hela den modellen håller på att förändras. Jag tror att grundtanken är väl på ett sätt samma sak. Att du har en sorts sållningsskola. Att du tänker att vi får en viss massa och av dem så kan du bara så här många bli chefer. Mm. Och så här många kommer bli arbetare och så här många kommer
Men det är 10% som inte klarar grundskolan. Och det har det varit sedan starten. Jaha, ända sedan 1800-talet. Ja, ända sedan vi haft en folkskola så har det varit 10%. 1848 eller något sånt där. Nej, det var ju senare. Folkskolan, alltså när den drog igång på riktigt. När kom det då? Ja, när var det? Men det var ju sent alltså. Slutet på 1800-talet? Fasen alltså. Jag vet inte, gick våra föräldrar i folkskola? Kanske de gjorde. Det var ju könssegregerat allt möjligt. Morsan gick på Sankt Hans flickskola. Ja, gjorde hon det? Ja. Läroverk. Jag tror själva folkskoleidén är... Mina föräldrar tog realen. Ja. Det tog det slut. Ja, precis. Sikt om folkhögskola. Jag menar det. Och då händer det andra saker. Mm. Men... Ja, det är ju rätt sjukt att det är så kort tid sedan. Men jag tänker så här. Det som kommer att komma nu, det är ju liksom... Vi kommer att få ett helt nytt samhälle med så här... jättemånga människor kommer inte att behövas i produktion. Ja. För att det mesta kommer att automatiseras. Det vet vi. Och inte bara att fabrikerna kommer att automatiseras, men robotar också jättemycket så här... tänkarbete kommer ju automatiseras med AI-bottar. Ja. Vad ska vi då med skolan till, tänker jag liksom? Om folk bara ska sitta hemma och ta emot av produktion. Drömma, eller på något sätt. Ja. För att en tanke är ju att vi hittar på jobb hela tiden. Ja. Vi har jättemånga jobb som bara är påhittade. Ja, men alltså det är verkligen sant. Ja. Och mer än någonsin ska man kunna... Ja, men så är det ju. Vill du ha en noblesser? Jag vill jättegärna ha en noblesser. Som vi helt enkelt tittar på, för att här måste vi se till att vi måste ha någon med högskoleutbildning som helt enkelt jobbar med det här, för att annars så kan ingen i vårt samhälle jobba med så mycket. Alltså på något sätt att man, vi måste avlöna. Men jag tänker jättemycket så administrativ personal som har kommit med new public management, men de har ju ingen, det leder ju inte till någon som helst produktion för samhället. Det skapar ju inte ett överflöde med all administrativ personal, tänker jag liksom. Nej, men det är väl inte heller, alltså... Det handlar väl om att vi satsar väl de pengarna för att hålla den delen av personerna och deras liv och deras konsumtion igång. Mm. Alltså att det är ett nollsummespel då, kanske. Alltså produktionen är väl inte prio där. Det är väl som gamla, vad heter det? Offentliga sektorn som hade så många anställda förut. Där man bara, alla fick jobb där, så kunde det gå och städa eller byta droppen och sånt. Men, det var men jag kan bara prata för konstnärlig verksamhet. Men det jag vet sedan jag började, och det är ju bara 15 år sedan, så har det blivit enormt mycket mer administration och väldigt mycket mer administrativ personal som inte förut var det. Man tar bara såhär, Dramatiska institutet som nu heter Stockholms konstnärliga högskola. De har ju liksom, de har ju knappt råd att bevisa undervisningen för eleverna, för att de har så väldigt mycket mer personal som gör helt andra saker än att utbilda liksom scenografer och kostymörer och, eller liksom så här, jättemånga teatrar. De har fått liksom så här, ett mellanchefsskikt som de inte hade förr, för att de behöver ha det, för de ska redovisa det, de ska redovisa det, de ska föra igenom den där planen, de ska liksom, och då behövs de människorna. Ja. Men de gör ju inte mer teater. Nej. Nej, nästan... Jag tänker så att det ändå hänger ihop det här med liksom, så här, vad är det för framtid, vad är vi utbildar folk till, vad är det för framtid vi ska bo i liksom, och... Men jag tror vi kan inte se det. Jag tror att det här är som när traktorn kom ut på landet. Och när, så... traktorn från när? Nej, när traktorn. Den traktorn och när traktorn. När, nu är det tempusform här. Ja. När traktorn kom ut på landet, ja. Som ersätter den 10 drängar och kanske. Ja, det gjorde ni ju. Jag bara gissar. Minst och ett par kor också. Ja, ett par kor och allt möjligt. Ja. Och plötsligt var det jättemånga människor som inte hade något att göra. Och det är klart att i kombination med, det var väl lite utflyttning och det hände väl grejer. Men man ställde ju om samhället. Och jag tänker på många sätt så ställer man om nu också med... Vi har redan gjort det ju med alla som sitter och slipper, inte sitter i telefonväxlar längre. Eller, alltså det händer ju saker i infrastrukturen som gör att yrken försvinner. Så jag tror att den här stora förändringen med AI i och för sig kommer att förändra jättemycket. Men jag tror inte det kommer att... Eller jag hoppas ju att man kommer att hitta sätt som gör att då kan man jobba med det här istället. Då får man jobba som AI-psykolog eller då får man jobba som... Ja, just det. Eller så en massa online-tjänster som inte har funnits förut, som vi har visat nu i Zoom, att man, eller så här, på coronatider, att man kan liksom, så här, göra massa saker online som man inte förut trodde att man kunde. Så är det. Och jag vet inte, det finns ju en jag tror inte den här, att om det nu AI, vad nu det är eller vad det nu kommer att bli, kommer ju inte ersätta, tror jag, den här behovet av riktiga människor. Ja, det är möjligt, men det är fortfarande så att det är miljoner människor som jobbar
med och plockar upp saker för hand i utvecklingsländer. Fast vi har robotar. Men de som, ligger väl liksom efter det redan. Det är mycket billigare att ha, ja, ha människor. Nu är det. Jo, men det har ändå funnits robotar ganska länge. Ja, du menar så. Ja, men det kommer nog med full fart nu, tror jag. Men vad tror du händer då med... För att jag tror en sak som jag tänkt på, som har med skolan att göra, som jag tänkte att jag ska bolla med dig först. Och det är så här... Det som jag brukar säga till Claes, alltså jag har ju en mellanstadieelev som bor här i hushållet. Ja. Mm. Som jag har haft sådana här samtal med. Ja. Om just det här faktiskt. Mm. Och det jag sa till honom då, men jag vet inte om jag kan jag stå för det. Men det är så här, jag tänker så här, en väldigt stor funktion av skolan, det är att träna hjärnan så att den inte blir dum i huvudet. Ja. Att det liksom är så här, om man inte lär sig massa saker, inte tänker på massa, och en ganska stor bredd av saker, så sackar olika delar av skallen ihop helt enkelt. Och att även jag sa till Claes, alltså det är det jag pratade om. Ja. Att det är så här, men även om du inte gillar matte, men om du aldrig tänker på matte, så kommer ditt mattecentrum att bara lägga ner och av liksom väcklas. Ja. Och att skolan åtminstone har den funktionen, det kan man kanske, det kan inte så mycket som samma funktion, men i alla fall som på en individnivå så har vi den funktionen att träna hjärnan i att vara så högfunktionell den kan i den värld, i den mångfacetterade värld som man ska hamna i sen liksom. Ja, men det tror jag också. Där tror jag aldrig att man kan ersätta skolan. För det är ju såklart, jag menar, hela idén med ett jättestort rum där du samlar eller 1000 elever på ett ställe. Det är klart att det skär sig. Det är klart att du pratar om mobbing eller så, utsatthet. Det kommer ju aldrig ifrån var du än hamnar. Nej, men det är ju inte bättre att vara hemma kanske heller. Nej, och precis. För man kan tänka på, som jag brukar säga ibland när man pratar om det här, att jag tror att högstadiet eller grundskolan... Jag tror inte att akademikerbarn egentligen behöver den för sin utveckling. Nej. Alltså om man nu ska hårdra det sådär. Men du kan ju också nischa det. Akademiker är en sån bred sak. Ja, men... Har man liksom såhär, pappa är litteraturvetare, mamma är litteraturvetare. Ja, då är det alltså, kanske du inte, ja, det är det på många plan. Men min poäng är bara att du får ju inte så stor bredd på det. Nej, men jag tänker det du ska lära dig då, alltså bredden i på så jag säger inte på något sätt att grundskolan är dålig eller inte behövs, men jag tror att just vad gäller stoffet eller sättet att lära sig att tänka, det tror jag, ja, för akademiker, men nu säger jag akademikerbarn då, men det tror jag inte, där tror jag inte skolan ger så mycket. Det tror jag man får mera. Ja, Claes hävdar ju att det finns väldigt få saker han tycker att han lär sig i skolan. Ja. Antingen säger jag, men det mesta av det som är i skolan, det är saker som jag antingen hade kunnat lära mig själv eller jag redan kan. Ja. Så upplever han sin utbildning. Mm. Och då tror jag, just i det hänseendet, alltså själva stoffet kan man lära sig, men jag tror det är så himla viktigt att lära sig det sociala. Mm. Och lära sig mötena och lära sig, nu den här personen, den här läraren... Men det hade man kunnat ha haft en helt annan form, det hade ju inte varit i skola. Det hade man kunnat ha haft någon sån här Hitlerjugendläger, det hade ju funkat också. Ja, alltså på ett sätt, det är väl lite det som är, det är en väldigt segregerad såklart del då. Just Hitlerjugendläger lite segregerad. Men om du förstår, alltså, det var ju med ett skämt. Men jag tänker så här, man hade ju kunnat byggt upp det på ett helt annat sätt. Man hade ju inte behövt haft en skolbok då. Man hade ju inte haft ett ämne. Nej, för att lära sig det sociala hade man kunnat lagt upp det. Det kunde ha varit arbetsläger också för små barn att tillverka mattor till exempel. Ja. Man hade ju fortfarande lärt sig att vara sociala. Jo, men där kommer ju alla de här, där kommer ju forskning in och där kommer ju tankar in om hur barnet lär sig, och där har vi de här filosoferna som har tänkt att är barnet en blomma som ska vattnas, eller är barnet är det ett djur som man liksom ska boxa in och styra och sådär. Vad tänker du själv då? Vad tänker du kring det här? Efter dina erfarenheter, du har ändå jobbat som lärare. Jo, jag har läst lite pedagogik också. Ja. Men jag är så svårt, jag är ju så himla, jag tyckte ju att den skola som jag gick i på många sätt var väldigt bra. Pappa är lärare, eller? Ja, min pappa är lärare. Och din mamma är? Nej, hon var ju skolsköterska. Så var det. Just det. Så det var en tråkig skola på det sättet att man hade alla mamma och pappa där. Men det var bra. Men jag tror att själva, och jag kan göra jättefel, men jag tycker ju att jag blev ganska bra som person. Alltså, ja. Alltså, ja, men, och jag tror att skolan... Det kan jag hålla med. Jo, men jag tycker att frågan är ju mycket skolan... För man kan gå tillbaka och tänka så att, men tänk om jag hade hamnat i en spetsklass som liksom var bara saker som jag var intresserad av och tyckte var kul. Mm.
Att de vad hade det varit? Jag vet inte ihåg vad du var intresserad av. Nej, vi kände exakt, när du var ja, barn. Nej, men var du spelsfascinerad? Ja, men du vet, fantasy eller, ja, eller liksom... Fantasy-skolan. Ja, men något sånt. Man kunde skriva... Vibli fantasy-skola. Teater och... Ja, men du vet, alla de här sakerna. Ja. Och så liksom varvat med, men vad vill du göra och sånt. Mm. Det hade nog tyckt var väldigt kul. Men så är ju skolan lite grann nu. Vissa skolor är ju det. Mm. Och vissa är tvärtom. Mm. Och det finns ju... Ja, och det finns ju spetsklasser såklart som är väldigt hårt. Men nej, men jag tror inte att resultatet hade kunnat bli så mycket annorlunda. Alltså, det kan väl, då tror jag det snarare handlar om att lära sig disciplinen, att lära sig men kan det vara... att man pluggar eller att så här tar in stoff eller så. Men många lär sig ju inte det någonsin. Många går ju i skolan och har aldrig lärt sig disciplin från skolan. Det kan vi väl vara överens om, att man, jag tror inte att jag har lärt mig det egentligen heller. Nej, men nej, precis. Och då, det kanske man kanske lär sig att man behöver disciplin, men man har inte, ändå inte... Nej. Det hade inte hänt så att man har blivit en disciplinerad människa. Nej, fast man gjorde ju sina... Ändå, fast det kanske var på lägre ålder. Man hade ju de här proven som man gjorde. Ja. Och man pluggade glosor och det var 72 man prov. Man gjorde inte det, Martin. Men man, nej, men inte jag heller så mycket. Men det fanns ändå det ramverket. Ja. Och det är det som är så intressant nu. Ja. För nu märker vi ju att de som kan ramverket klarar sig väldigt bra. Och det är då akademikerbarn. Ja, det är ju det. Och det är tjejer. Mm. Om man nu ska ta ja, varför är det så? Och det är någonting som vi har lärt oss senaste tiden. Det är ju att är det någonting som den här skolan vi har gynnar, så är det tjejer. För alla tjejerna är bäst. Ja. Alltså det är så här, by far bäst. Ja. I alla ämnen dessutom. I alla ämnen. Även i idrott. Ja. I alla ämnen. Och det här gäller ju på bred front i samhället. Ja. Varför har det blivit så? Är det för att tjejerna jobbar hårdare, mer disciplinerade generellt sett av någon social-kulturell grej? Eller är det att man har liksom någonting som har, man har gjort någonting som har gynnat? Jag vet inte. Det vad är som är grejen? Det som har väl gynnat det här att man ska ta mer ansvar för sitt eget lärande. Och tjejer är bättre på det? Eller har vi tvungna att göra det tidigare? Mentalt ett år äldre än killar. Det är också det. Om man säger utveckling. Men det är ju ganska låg ålder, va? Man är inte det när man är 17 längre. Alltså, jag tror det skulle jag tro att ja. Att tjejer är mognare ganska långt. Och så det, är en 49-årig kvinna mer mogen än mig? Oj. Jag fyller 48. Än just dig eller än just... Nej, förlåt. Nej, jag tror att... Nej, det är väl samma... Vid 25 tror jag att det är... Då är, har du jämnat ut sig. Då har du jämnat ut sig. Just det. Men, och det är klart man inte kan ha... Massa eller säg så här, det som har varit historiskt sett så har ju alla killarna blivit så här, fått massa räkmackor serverade. Ja. Och då hade kanske tjejerna varit tvungna att jobba hårdare. Och ja. På grund av att man jobbat hårdare så har de ju också blivit bättre. Punkt. Mm. Men jag vet inte. Och samtidigt så tror jag också att skolan kanske inte är anpassad efter... Men när man såg ju dem som... När ens barn gick i skolan, de här eleverna som skulle sitta en samling. Ens barn gick i skolan? Hur gamla barn har du? När de började i skolan. Ja. När de var... Ja, men 6 år. Mm. Och vissa klasskamrater, de kunde inte sitta stilla i 10 minuter. Nej. För att de var inte mogna. Nej, eller hade någon diagnos. Jo, men det är också det. Har en diagnos, får du, om du, vad, är det så att man tänker nu, hur lång tid får du på dig för att mogna innan du får en diagnos? Mm. Jag vet inte, när man själv gick i skolan, återigen, de som var stökiga och struliga. Vissa var ju det några år, sen var de hur lugna som helst. Det är verkligen och vissa sant. Fortsatte. Och vad hade hänt om de hade fått ADHD-diagnos? Exakt. Hade de blivit stämplade förresten av livet? Ja, min ADHD. Jag vet inte. Jag vet inte heller. Det fanns ju inte när vi var barn. Nej. Det fanns någon lite jobbig unge kan man... MBD kom ju som diagnos. Vad var det? Kom inte ihåg. Det var en, om det fanns var... inte i Bushwick. I Bushwick hade inga MBD. Nej, jag tror vi pratade om det på... I alla fall som diagnos kom det väl upp. Det hette, om det hette minimal brain dysfunction eller något sånt som... Och det var det som då sen blev DAMP, som sen blev ADHD. Mm. Så att den... Det är klart att det fanns elever då som bara inte funkade och inte kunde ta till sig, som behövde lugnare och vissa. Och hur mycket var det problem hemma och hur mycket var det, så är det ju. Allt vad det kan vara. Nej, liksom. Men visst, och där tror jag också att vi, det blir också fel där, för att man kanske för tidigt vill sätta diagnos, och det kan vara föräldrarna som är det också. Du har ju vet du, jobbat i många år med barn som har ganska så allvarlig diagnos. Ja. Aspergers barn. Ja. Hur? De hade ju inte haft någon nytta av att man inte hade diagnos. Eller hur tänker du kring det? Deras diagnos, har det hjälpt dem eller har det hjälpt dem? På bred front så har det såklart hjälpt dem. Alltså det handlar om att
Men man klarar inte av att vara i storskola. Du mår så dåligt av alla intryck. Du, det är så många regler och sånt som du inte fattar. Du har inte tid att bli förklarad för. Du har inte nej, men du passar inte in i den här snabba, stökiga skolan som de flesta elever klarar av. Nej. Och det har att göra med hur du tar in intryck. Mm. Så det är självklart. Men det är också att... svårt att vara social med Asperger, va? Man är jätteavslätt för att läsa av sociala koder. Nej, och precis, och det är jättemycket sociala koder i skolan också. Det är väl sociala kodexperimentet gånger 40. Jag menar det, liksom. Det är det som är grejen, ja. Till exempel man ser de här åren när elever faller ifrån. Och vanligt är det vid fyran. Är det så? Då börjar man, då tappar, tror jag, kamraterna tålamodet. Ja, ah, jäkla. För fram tills dess kan alla vara lite crazy och man kan liksom... Ja, det är fyran. Men sen i fyran, trean, fyran, då känner man att men nu får du faktiskt... Nu är vi så om man får en Asperger så får man den oftast i fyran, femman. Nej, det kan vara senare också. Ja. Sexan, sjuan brukar också vara en sån vanlig. Men kan man... Jag har varit nyfiken på Asperger, för det är sån här mytologiserat lite grann Asperger. Det har ju varit så här ganska mycket om det, så här tv-serier, jag har varit så här... Ja, men det har varit någonting med det, jag vet inte varför. Det är för att det har en cool titel, tror jag, liksom. Det heter inte något så här, Asperger, det låter lite magiskt. Då ska jag göra det tråkigt, för det heter inte Asperger längre. Nej. Man har tagit bort det som diagnos, utan nu heter det autism. Okej, men är det någon slags autism light? Alltså det, man tänker ju att det finns ett spektrum av autism. Mm. Nu finns det 3 stycken, 1, 2, 3. Mm. Och steg 1 är väl det som man skulle kalla för klassisk Asperger. Då man är lite, kan vara väldigt fokuserad, tänka väldigt mycket på, ja men, särintressen kan man ha, man kan ha jobbigt med kläder som kliar, eller man kan jobba med ljud, eller ja men så här, ganska högkänslig, också väldigt, kan vara väldigt specialiserad. Problemet, kan man vara fullt empatisk och ha Asperger samtidigt? Eller ja, autism 1? Det handlar inte om empati. Ja, för det är det som mytbilden säger. Mytbilden säger ju att en autist kan inte vara empatisk. Ja. Det har jag hört hela mitt liv. Ja. Det stämmer inte, menar du? Det stämmer inte. Det hade jag ingen aning om. Nej. Utan autismen handlar inte om det. Men det kan en fullt utvecklad autist känna vad du känner? Alltså en fullt utvecklad autist, om du tänker nu, alltså autismen steg 3 då, då går ju knappt att kommunicera. Men om man tänker så här då, om man tar experiment eller tanken att en autist lever i sin helt egna värld. Mm. Om man tänker då att de kanske man inte kan säga har samma empati som vi tänker på empati, om man verkligen inte fattar att det finns andra människor. Mm. Men en person då som har autism grad 1 eller 2 som heter Asperger, kanske tänker man att ja, men de lever i samma värld som vi, men de har egna regler. Ja, är det så då? Ja. Okay. Så att det är väl lite det som är skillnaden. Så man är, jag tror att också det är en... Men kan, jag ser verkligen nyfiken på det, för det här är något som det är revolutionerande nytt för mig. Ja. Kan en Asperger grad 1 eller steg 1, sorry. Ja. Ja. AST brukar man säga. AST, man har AST-diagnos. Okej. Okay. AST. Mm. Ja. Kan den... Är det fullt möjligt att den personen är lika empatisk som en person som överhuvudtaget inte har den diagnosen? Och med empatisk menar jag, känner i sin kropp vad du känner i din kropp? Det blir väl en filosofisk fråga, men... Men utifrån din erfarenhet, du jobbar med det många år. Men då skulle jag säga ja. Är det så? Det hade jag ingen aning. Jag tror det var det som var grejen. Just att man inte kunde känna empati. Nej, det som är grejen. Man har ju hört det här med att man vinkar, så då kan de inte spegla handen. Man ska, ja, men det är ju också, det är också hur autistisk du är. Ja, okej. Så att en person med AST, men en lätt AST. Jag lurar in det. En före detta Asperger hade ju då alla möjligheter att känna empati. Det som man kanske krockar med, det är hur man pratar. Jag har en sånt bra exempel när jag jobbade på. Ja, men för då var det en kvinnlig kollega som då en pojke med autism sa, vilken fin tröja du har till henne. Och då sa hon, åh, tack så mycket. Och då sa han, jag sa inte att du var fin. Jag sa att din tröja var fin. Och det kan ju framstå som väldigt oempatiskt. Men han menar ju inte det på det sättet. Nej. Och han var specifik, vad menar han? Ja, och han kanske tyckte det var jobbigt att hon trodde att han tyckte att hon var fin. För det vill han inte. Nej, det kan ju bli privat och känsligt. Ja, och liksom, det kanske han tyckte dessutom. Mm. Men alltså, det finns alla de är ju också bara vanliga barn. Ja, det är klart med det. Men det där kan ju framstå som väldigt oempatiskt. Ja. Det kan ju också vara väldigt svårt för dem att fatta. Alltså det här, allt som vi gör, vi tittar i ögonen, vi tar inte nu längre. Vi tog i människor när vi ville förstärka saker. Allt är ju jättejobbigt för någon som hatar ögonkontakt. Ja. Som inte kan tolka, är det leende eller vill någon bita halsen av dig? Nej. Alla de här nyanserna som vi har... Men nu är det ju att man inte har empati, i min definition av... Men man kan inte spegla vad den personen upplever. Okej då. Det är det jag menar. Men vad jag har hört, jag har två saker jag har hört, Martin. Ja.
som hör ihop med det här. Det här, har hört hem, det här är verkligen otroliga nyheter för mig. Ja. Alltså. Det ena är att när jag var doktorand i organisationsteori i Uppsala på 90-talet när vi pluggade tillsammans. Ja. Så fanns det en organisationskonsultbyrå som anställde folk med Asperger. De sa ja. För att det var det. För att vad de kunde göra med Asperger-människorna. För att när en vanlig organisationskonsult kom in på ett företag. Ja. Eftersom man är så social och så empatisk så blir man direkt så här medberoende till ja. Allt som är fel där. Ja. För den som är cool vill man vara kompis med och den som är tönt vill man liksom säga jag lyssnar inte på dig, du är tönt. Man säger inte det, men allt det här bara sugs in i ett system direkt. Ja. Men så skickar min en Asperger-person, den bara, men du beter dig konstigt, varför lyssnar ni inte på hon för? Och varför är inte hon med på mötet? Ja. Som liksom bara inte sugs in i det här medberoendet, just på grund av den Asperger-sjukdomen. Det var så vi fick lära oss när jag var doktorand. Jag fattar. Eller har jag fel? Nej, nu? Men jag tror det i så fall handlar om tolkningen och empati. Jag tänker empati som någon som ändå kan bry sig om människor. Nej, det är det jag menar. Nej. Jag menar empati är den mekaniska skallen, som att man säger, jag speglar vad du känner. Ja. Där, absolut, då håller jag med. Men, okej, det är så, eller håller med, jag bara undrar om det är så. Men det också, finns ju grader där såklart också. Mm. Det finns ju de som har, alltså om man nu låtsas att det finns 19 eller 20 AST-kriterier som då i olika grad avgör om du får en diagnos eller inte. Mm. Om jag har 9 stycken så kanske jag inte får diagnosen. Mm. Men jag kan ju fortfarande ha lika svårt då kanske tolka empati eller alltså, så en annan positiv effekt av den här empatilösheten som jag hade för, alltså det jag menar med empati. Ja. Det var så att jag läste att om en person som har Asperger blir våldtagen så är inte det alls samma trauma av följande skäl. Ja. För att en vanlig person som är våldtagen, den speglar vad den som förövar sig på en känner, ja. Så man blir mer skyldig. Ja. Dens upphetsning, dens våldsbehov, dens allting ligger också i min kropp. För att jag har liksom så här, min hjärna kan inte riktigt skilja på vad den känner och vad jag känner. Nej. Och då får man enorma skamkänslor, därför att man i någon bemärkelse så har man också förgripit sig. Ja, ja, ja. För hjärnan blandar ihop det där. Ja. Men en person som inte speglar det, vill säga, men varför gjorde du så? För du är helt dum i huvudet. Ja. Det har ju ingenting med mig att göra. Nej. Då får man inte den här skuldkänslan på samma sätt. Nej. Och att då var det lättare på ett sätt att bli våldtagen av Asperger för att man inte fick samma skuldkänslor. Så kan det också vara. Och du undrar, är det här saker som du har med? Alltså du har ändå jobbat, är det här så här eller är det bara mytbildning som överhuvudtaget inte har någon... Självklart är det så att när man jobbar med autister, även om de har det lätt, så lär man sig att man ska vara tydlig, att man ska inte använda tankespråk. Mm. Det blir jobbigt. Metaforer eller så? Ja, eller bara man kan fråga, har du lust att öppna fönstret? Nej, säger de. Och då är det klart. Det är ju en uppmaning. Ja. Öppnar du, kan du öppna fönstret? Men jag tänker bara så här, alltså, hela autistgruppen i samhället har ju då inte begripit någonting av ting jag har sagt nu i ett år. Alla rekommendationer. Nej, men precis. De bara, okej, det är fritt fram. Andra ord. Nej, så är det. Det finns ju ingenting som är så tydligt där. Nej, men sen det som är utmaningen liksom, i skolan för dem handlar ju om ännu mera varför. Varför ska jag göra det här? Vad är skillnaden? Men vad säger man då? Nej, men, det finns ju inget varför. Nej, men och då får man ju bli ganska mycket därför. Mm. Och bli liksom... För att jag säger det. Ja, lite så. Mm. Det här är ingenting vi diskuterar nu. För man diskussionen här, kommer ingen vinna heller. Utan, mitten av 1900-talets pappa liksom. Nej, men, eller snarare du går i skolan nu. Och här gör de här papperna och så gör det sen. Mm. Och att för jag tror att det är ännu svårare kanske att fatta med många... Men även när man går på universitetet eller ännu senare då, så finns det också det sociala i ett samtal när man diskuterar, man får ut någonting av det, man läser någonting, man får feedback på det. Ja, det är roligt. Det är ett stort man själv. Känner det också själv att wow, nu händer det grejer här. Men om man läser någonting som bara är tråkigt och man inte får någon som helst feedback, då är det klart att vad ska jag ha det till? Nej, det är verkligen, det har vi många undrat i alla år. Ja. Alltså en sak som jag tycker nästan har blivit så tydligt på nu corona, det är ju att samhället i mångt och mycket uppfattar skolan som en förvaringslokal. Ja, just det. Att man har behållit barnen i skolan har ju inte varit av pedagogiska skäl, utan det har varit för att föräldrarna ska kunna arbeta. Så att man inte ska kunna tappa den produktionen. Det är så man argumenterar. Ja, och man har också argumenterat för att barnen mår mycket bättre. Ja, men vadå? Vara hemma med föräldrar som slår dem. Jag uppfattar att argumentet har varit i huvudsak att man inte ska slå ut all möjlighet i yrkesliv genom att helt enkelt man måste sköta om barnet på 100%. Hur ska vi då finansiera alla de här uteblivna inkomsterna som blir av det? Ja, då är det lättare att ha dem i skolan som en slags förvaring. Ja. Och då tycker jag att det blev någonting i den diskussionen för mig blev i alla fall okej, det är så här samhället faktiskt ser på skolan. Ja.
Jag fick inte de vibbarna. Jag såg snarare det här att barnen, om man jämför med hur de har gjort i andra länder, när man ser att barnen måste hoppas mycket bättre och familjerna måste hoppas mycket bättre, att det finns en, att de tappar så mycket skola. Mm. Och att det är jätteviktigt att barnen får ha det här sammanhanget och ha den här. Så att absolut, ja, är det klart att... Men gymnasiebarnen då, behöver de inget sammanhang? För de fick ju nej, men de måste ju inte heller... Det har ju inte gått så bra heller, nej, tror jag. Men, det är klart att, det är klart att själva passningen och maten och sånt där har varit... Men det handlar ju också om välbefinnandet. Det är inte bara att alltså en högstadieelev kan ju till nöds käka mat själv. Men mellanstadiet eller lågstadiet går ju inte heller. Nej. Så det finns ju också det... Jag vet inte. Men jag såg inte bara den här strikt... eller på sikt är det väl en samhällsekonomisk grej om vi får barn som mår bra. Om man jämför... Men om de nu mår bra, många bor ju dåligt i skolan. Många bor dåligt i skolan, absolut. Det, så är det ju. Mm. Och det är ju också en stor grej som... Och här krockar ju de här på något sätt idealen. Och det är också det här med friskolorna och valet nu. Mm. Det är ett jättestarkt argument hos de som förespråkar en friskola. Alltså. Som säger att, ja, men tänk de som är mobbade. Mm. Ska inte du få välja att byta skola? Men det fick man väl förr också? Man fick det förut, ja. Ja nej, innan det, fritt val, det var väl inget argument? Nej, det är inget nytt. Nej. Nej, så är det ju. Nej, men det man nu kan tänka är att man redan innan kan byta till en skola där det inte finns någon mobbing. Nej, okej. Okay. Ja, för det man... finns ju sådana områden där man inte finns mobbing. Yeah, right. Det tror jag inte en sekund på. Nej, det finns väl ingen som tror på heller. Men det är ju en sån tanke. Argument. Att, att du ska få välja dig bort från ett stökigt område och hamna i en skola som, där de förstår dig. Det som jag kan tycka är lite knäppt så här. Ja? Om man tänker så här, nu har ju barn i liksom så här, ungefär samma ålder. Ja. Att de har så jädra olika filosofi på olika skolor. De har liksom växt upp i helt olika världar. Om man går så här, Adolf Fredrik, så är det ju ganska långt ifrån hur det är att gå Katarina Norra då, när mina barn går. Mm. Alltså, för de har liksom en helt annan syn på vad utbildning är, vad skola är, vad en hemläxa är, hur klassrummen fungerar, hur gruppen fungerar. Alltså, det är helt skilda universum. Jag vet om det var så mycket, så stor skillnad. Eller hemskt hög, men det har ju... Nej, jag vet inte heller. Det där är ju så intressant. Jag tänker på bara på i Visby där det finns Sankt Hansskolan. Ja, men som var någon elitskolan då. Gick du Sankt Hans? Nej, nej, nej. Nej, inte gick du Sankt Hans inte. Jag bodde på Norr. Jag fick ju gå Källvarskolan. Ja, men nu kan man dansa kan man gå Sankt Hans. Ja, säkert. Det hade nog gått. Gick du Solberg eller? Ja, sen Solberg. Ja, tur det. För Södervärn var ju den hemska skolan. Ja, men där hamnar ju hälften av Sankt Hans. Ja, men Sankt Hans blev ju hälften, hamnade ju på Södervärn, hälften på Solberg. Vilken loser det för dem, tyckte de säkert. Ja, det tyckte de var tråkigt. Nej, det blev väl vettigt. Men eller var det så på riktigt? Var det så stor skillnad på de här Solberg och Södervärn som folk gav sken av? Jag har ju inte gått någon av de här skolorna. Nej, jag tror inte. Jag tror att snacket var väl att Södervärn var en värre skola, men det var ju så litet. Det känns ju på riktigt som 100 år sedan. Ja. Det är klart, det var någon som hade med sig sin pappas jaktgevär till skolan i skåpet. Det låter ju ganska allvarligt ändå. Och på riktigt så var det folk som slogs varje dag, känns det som. Ja. Ja, men slogs inte folk på Solbergsskolan? Jo, nej, det var ju där. Nu pratar om Solbergsskolan. Jaha, okej. Ja. Jo. Ja. Så att det var ju såklart massa hem. Men hur tror du det var på Hemsöhög då? Tror du att folk inte slogs där? Verkligen inte. Och det var kanske det som... Folk var ju fan fulla ibland i skolan. Folk har slutat med det i stor utsträckning. I alla fall. Är det så? Nej, det vet jag inte. Det men inte du är lärare, du har varit lärare. Du har slutat, hur funkar det? Är du lärare? Jobbar du aktivt som lärare? Nej, jag jobbar aktivt som specialpedagog. Eller hur? Och då är man inte i klassrummet? Ja, det kan man vara. Man kan vara det. Ja, men då kommer man in som någon slags Uber-elit. Då är man där konsult. Och stöttar lärare. Och stöttar du är konsult, helt enkelt. Ja, det skulle man kunna säga. Ja. Pedagogisk konsult som går in och säger hur saker ska till. Men min poäng var bara, den här skolan som du ändå undervisat på i många år. Ja. Är det samma skola eller är det bytt skola? Nej, det är bytt skola. Okej, men har det varit så här, slåss man på rasterna och... Hur har det varit de här åren på 2000-talet? Har det varit mobbing? Har det varit liksom folk som har fallit hem till droger? Har det varit folk som har blivit avstängda? Har det varit såna här klassiska som Gotlandsproblem? Absolut. När jag jobbade på gymnasiet, då var det ju så. Det var ju ett stort gymnasium, även om jag jobbade med AST. Ja, AST. Så var det andra elever där också. Ja, och de hade ju... Där var det en massa problem. De slogs ju och det var ju utanförskaps... personer och det var en... Fick man ordning på det lite grann? Och hjälpte skolan det eller skälpte skolan det? Skolan stött... Alltså... Ja, men nu har du fått lite perspektiv på det. Några eleverna har du säkert någorlunda koll på var de hamnar sen i livet då? Nej, jag tror absolut att skolan hjälper det. Sen, alltså, skolan orkar ju bara till en viss gräns, tror jag. Och det beror lite på vilken pedagog man har eller vilken möte man har och sådär.
Men ville man, eller i alla fall tänkte att det här kunde vara bra, då tror jag absolut att skolan hjälpte. Vissa tror jag var kört för... Alltså om man men är det verkligen det? Jag undrar, alltså jag skulle säga det. Vad är det som gör att det blir kört från personen? Är det föräldrarna? Jag tror att det är, man har helt tappat sin möjlighet till att ha en anknytning till någon. Det är anknytning. Ja, jag skulle säga det. Men kan man inte bara hårdsatsa på det då? Man märker så här, den här personen är helt under anknytning. Nu sätter vi resurser för att skapa anknytning för den människan. Och inte då... för att ge straff till den människan. Nej. Gör man inte det? Ja, det gör man. Hur gör man då? Ja, men då får ju den här, oftast får den här eleven då gå i en mycket mindre skola. Ja, okej. Och då till exempel är det som och så hjälper det skolan där jag jobbar nu. Ja. Som, där det finns elever som har... där socialen betalar en insats. Men det låter som att de blir helt stigmatiserade. Nu har jag hamnat på problemskolan med massa problembarn. Det är inte så. Nej, det funkar inte så. Nej, okay. Det är inte, man tänker optklass, men så är det inte. För så är det vi hade. Ja, hade vi det? Det var i alla fall, det fanns i alla fall det ordet. Ja, det ordet fanns det. Men jag tror inte fan om vi hade någon optklass. Nej, kanske vi inte hade. Nej, jag hade några som var lite som gick... Nej, jag tror inte det var några som... Nej, var. Det kanske inte. Men man kanske gick extra hos någon. Mm. Talpedagogen och sånt. Det är jag. Ja, du ser. Ja. Ja, det har ju med den äran. Ja, ja. Jo. Men jag hörde så då, så jag hörde inte så ljud. Så jag var tvungen att träna mekaniskt att säga S och F och G-ljud. Och... Ja. Mm. Intressant. Mm. Ja. Så du gick lite uppskast då? Ja. Men Martin, om man tänker så här, bara på våra egna liv så här. Ja. Jag tänker liksom att du har ju kommit till att bli så här über... etablerad som person i samhället, kan man säga på ett sätt. Ja, verkligen. Men liksom så här jättetryggt liv och jätte så här, som jag uppfattar det får du säga själv, men jätte så här, stabil, psykologiskt väldigt stabil, liksom lätt och redig och liksom på alla sätt och vis liksom mönstermedborgare. Ja. Men du hade ju också en period i ditt liv när man kan uppleva att du hade jättemycket så här oro och ångest och liksom så här, inte riktigt visste vad din plats var i den här världen och hur ska jag reda ut det här. Och... Verkligen. Men vad är det som får ordning på en i slutändan? Är det kompisar? Är det lärare? Är det liksom ett system? Är det de faktiska föräldrar man ändå har när man växer i kapp sig själv? Vad är det som gör allt sånt där? För jag tänker, det här är ju helt relevant. Alltså. Ja, verkligen. Ja. Då alla de här... Vad heter det? Skiljevägar. Men om du skulle säga bara dig själv, så här, vad var den viktigaste variabeln för att du, så att du kunde liksom så här släppa den här oron eller vad man säger, den här som ja, men det är jobbiga energin. Det är nog relationer. Alltså, en tjejflickvän typ. Ja, men överhuvudtaget att man har både vänner också. Ja. Att jag tror att man har någon som ser en och lyssnar på en. Och jag kände inte att jag hade någon som såg mig. Alltså, helt ärligt så kände jag så. Ja, men hur länge då? Typ länge. Ja, men alltså... Ja. Ja, för att men för det tror jag att... Eller när jag mådde som sämst då i de olika perioderna så tror jag att det var någonstans där som... Det är klart att man hade kompisar och sådär, men att men de hade ju sina egna uppväxter att ta i tur med. De var väl liksom inte så här, det var inte så att man, de var så här vuxna och bara, nu Martin, tar jag hand om dig. Det var inte det kompisar. Nej. Kunde de inte göra. Nej, men jag tror allt det här och då gick det ju inte bra heller. Nej. Så att, och det är väl just nu det. Senare när man har plockat russinen ur vänskapskakan och hittat... russinen i vänskapskakan. Ja, men eller hur? Att de här har jag med mig nu och de här är liksom just de som det, jag sant. Skulle ha med mig på en flotte. Ja. Som och där jag kan ju fortfarande uppleva att du är samma person. Jag upplever inte att du har gjort någon personlighetsförändring överhuvudtaget. Nej. Jag tycker att du är precis samma person. Men din oro har släppt. Ja. Det är bara det. Det är jävligt intressant. Ja. Ja. Nej, det är ju... Den här destruktiva oron som söker upp det mörka i livet lite grann. Så ja, men lite grann så. Lite grann så. Ja. Ja. Nej, men det var ju... Och jag tror att... Men sen tror jag också det. Men var kom den från dig själv? Kom den från att... För det var ju som ett helt gäng där som du hängde med. Som alla var lite destruktiva som jag säger ändå. Det var i alla fall vissa individer. Medelklass. Det var några killar som hade så här, som kom från som rätt trygga bakgrunder ändå. Som, ja. Som fick väldigt mycket oro där i gymnasieåldern och lite senare. Och... Ja, och då undrar man om det var en sån slump. Det var ju, och det var ju verkligen inte... Alltså, någon... Det var ju mer som... En stor osäkerhet på vems plats ska vara i världen, tror jag. Absolut, men samtidigt ganska tryggt tror jag veta att i grund och botten, ja. Ja, man faller tillbaka på ja, det är sant. Till universitetet och man liksom... Ja, det är man vet att man ska göra lumpen sen. Ja. Alltså, det var ganska inboxat ändå. Men då blir det ju liksom så här, i sådana fall, det du säger då, det är att det allra bästa på klassutlivet är att ha föräldrar som är...
som är lugna och som det är det som är grejen egentligen. Nej, men jag det är ju jättehemskt med de som inte Men om man då säger det som de kallas för anknytningsperson. Det spelar ingen roll om det är en förälder eller om det är någon i fotbollslaget eller det är någon som utan det är en person som man känner att den här personen finns och står kvar, som man kan prata med och som försöker se till att man har rätt. Jag tror att det är det. Och jag tror att de som det går sämst för, antingen hittar de anknytningspersoner som är åt helvete, alltså som också är våldsamma eller... Ja, för man känner sig igen sig i dem, eller man känner så här, här är någon som är som jag. Ja, eller man får positiv feedback. Man får positiv feedback från dem, ja precis. Och just det destruktiva beteendet, det är ett positivt beteende i den gruppen. Och jag menar det, du hittar ett sätt att liksom... Det som hände mig, tror jag faktiskt, för det var ganska tidigt inser jag nu, men det är så här, när jag gick ut ettan, då kände ju inte vi varandra. Nej. Jag gick ut med 2-7 från ettan. Ja. Och hade liksom så här, jag vet inte, jag var ju inte jättemycket, jag skolkade ju jättemycket, jag är ensam, men jag var liksom det var något med att jag var för ung för att flytta in till Visby, man flyttade från Bursvik. Ja. Men sen när jag kom tillbaka från USA, bland de första jag blev kompis med var så här, Erik och Johan, som du vet, som ni inte vet om det är, men som Martin vet om det. Ja. Och jag menar, mer etablerade människor och liksom får man ju leta efter. Ja, visst. Så här, jättehöga betyg om mycket natur och liksom så här, jätte så här, liksom, ja, de har liksom sina egna trauman så. Men det var ändå liksom så här, och då blev det så att det var svårt för mig att vara den här skolkaren med 2-7 och vara kompis med dem samtidigt. Ja, så det liksom tvingade mig att ta mig lite i kragen lite grann. Ja. Det tror jag hände då, den gången. Men sen det här med ensamhet, jag vet inte fan. Lite kommer med barn kan jag tycka, att man får så anknytning via sina barn. Så kan jag uppleva lite grann. Ja, men att man, ja precis, att man hittar... Sina egna barn. För det är någonting med att de kan liksom man inte anknyta av sig. Nej. De bara ger knutna till det. Snacka om anknytningspersoner. Ja, men visst är det. Så är det ju. Och sen har ju också det här uppdraget man själv har att vara en anknytningsperson till dem. Som gör att... Man är tvungen att skärpa sig lite grann. Ja, verkligen. Ja. Och det här man sitter och säger och tänker och gör... Mm. De gör ju... Tyvärr samma sak. Men så kan jag uppleva jättemycket också med så här, Jasmine, min sambo. Jag har extremt mycket fått anknytning via henne. Liksom. Ja. Men det är knepigt. Alltså. Vad kommer det ifrån? Upplevde du att när du var barn att du hade dålig anknytning i världen? Kom det i tonåren? Eller? Jag tror att jag fick en knäck. Att skolan på något sätt tappade... Om ni pratar om skolan igen. Ja. Att det var en ganska... Jag tror att jag... Mitt sätt att vara kanske gled ur det som var accepterat på liksom, ja men slutna mellanstadiet. Ja, det var så sent alltså. Ja, men på något sätt. Det var intressant. Det var så tidigt med det, men intressant. Jag var ändå med liksom. Mm. Var det så här pluggis fram till femman liksom? Nej, inte pluggis. Jag kunde ju bara massa saker. Ja, för du var alltid smart, ja. Ja, eller vet, jag har ju läst massa saker. Jag kunde ju... Jag var inte så bra på matte, men jag läste ju grejer och hade ju liksom var snabb och snackade och just det. Och sen var han ju en liten anti-pluggkultur och sen så i mellanstadiet är ett sjukt egentligen, men det gör ju lite så. Ja. Man skulle inte vara om man inte var tjej. Mm. Men också att det här det sociala, nej men du vet med tjejer och jag hängde inte riktigt med där heller. Nej. Men jag tror också att skolan kanske tappade lite. Det var så jävla kul fram tills dess. Man hade liksom entusiasmerande lärare och sen kanske man inte var som man var bara smart upp till 4 jämfört med andra. Nej, det tror jag inte. Smetades man ut. Nej, det tror jag inte. Nej, men det där är också en... Men då kan du ju se själv så här, vilket ansvar man har som lärare då. Verkligen. Men vad fan ska man göra? Vad är en bra lärare? En bra lärare är en person, är en anknytningsperson. Är det så? Det kan ju inte vara den... Men det låter ju så jävla pedofilt på något vis. Det låter så kladdigt. Jag menar sexuellt pedofilt. Jag menar bara så här... Jag tycker att det ska ändå vara en professionell relation till barnet. Det ska inte vara så här, jag är din låtsasförälder. Jag tycker inte alls känns bra. Liksom. Nej, verkligen inte. Nej. Jag tror att anknytningsperson behöver inte vara den som... Men jag tänker att det är en person som ser en och som man är fast med. Och jag tror att som lärare kan du inte vara den personen egentligen. Du kan inte ha en elev som du... Alltså det går ju inte ditt jobb ut på. Eller du orkar inte med det heller. Men jag tror absolut att en bra lärare... Eller, bra människa då, som jobbar som lärare kan vara väldigt viktig. Och det är ju många som pratar om det också. Att eller hur? Någon som den här personen såg mig och liksom... Ja, det är så många som har. Det hör man ju säkert. De är ju själv också så här... Nu har man ju läst så jävla länge i skolan då. Eller bara på högskolan har jag läst 12 år. Ja. Inte terminer, år. Ja, ja. Och så gick man ju... Vad gick man innan? 14 år innan det? 12 år, va? 12 år, men ett år i salen, 13 då. Ja, ja. Och som med förskola, det är ju Det är rätt många skolor. Det är väldigt många. Men det är, och utifrån alla de åren så är det ändå bara en handfull personer som jag tycker var bra. Ja. Nej, visst. Och då tycker man ju inte heller att de andra var dåliga.
Nej, jag några tyckte man ju var väldigt dåliga. Ungefär lika många man tyckte var dåliga. Ja, men det var inte så många som var dåliga, men de flesta var i gråzonen. Ja. Och det är väl också, fasen, det är väl som bara i ett snitt i världen, tänker man. Ja. Det är vissa personer man, ett fåtal man tycker väldigt mycket bra om, några man tycker väldigt illa om, och sen de flesta bara går förbi. Ja. Alltså, och jag tror att det är väl det som också är meningen med skolan, att alla... Men då är det ju återigen den här sociala hubben. Ja. Plocka ut, se till att alla barn kommer till skolan. Ja. Du har sjukvårdspersonal som väger och mäter. Vilken segregering det blir då. Ja. För att om det är det som är den sociala träningen, då spelar det ju asmycket roll vilka som är i din grupp som du socialt tränas mot. Yes. Och då tänker man hur ska man bli ett vi-samhälle då? Det blir ju jättemycket ni-samhälle. Ja. Tänker jag. Det blir det ju. Och det blir fruktansvärt, vad heter det, white flight. Mm. Att dels då vit, om man nu ska prata hudfärg, att de tar sina barn ur skolan med många elever med invandrarbakgrund. Ja. Och sen också är det så elever alltså? Med, ja, verkligen. Okay. Och du ser det vit. Men då ska man ju vilja att man bara tvingade dem att de inte fick göra det. Och hur ska vi annars få ett samhälle där alla är med? Det är ju det som är, det är ändå det som alla ska känna, tänker jag. Ja, men alla vill ju inte ha det. Nej, men de har ju fel. Ja. det är ju fel. Alltså, det är så grundläggande fel. Jag håller med. Det håller jag verkligen med. Ja. Men då tror man, då tänker man att... Skolan måste väl ändå vara mer än populism, tänker jag. Ja, det ska det vara. Det ska vara en motvikt mot populism. Ja, det ska vara precis det. Det ska vara utjämnande. Och det betyder att du skalar av på toppen också. Ja. Alltså att du krymper. Ja. Så är det ju. Men så, och jag håller helt 100% med. För jag menar, vi har ju haft privatskolor och... Stjärnsberg och vad heter det där? Lundsberg och alla människor. Ja, verkligen. De har inte funkat så. De rikaste har hamnat. Eller uppe på Östermalm finns väl också sån här gammal. Ja, hur som helst. Där bara de rikaste fick umgås och uppfostras. Men jag håller verkligen med att Och det blir samma sak där då, om du ska gå i en skola som ligger i Fittja. Där det är 96% som har utländsk bakgrund. Mm. Hur ska du få till en integration? Hur ska du få till? Vad är det för samhälle man är, speglar det här? Den världen alltså, jag lever i. Det måste ju inte vara det minsta dåligt, tänker jag. Folk, liksom, så. Men det stora problemet är att få med sig alla på att vi är ett enda stort vi. Det, alltså att det inte finns en massa ni. Ja. Att det går 96, folk har 96% annan bakgrund än liksom då så här vit svensk eller så. Det är inte sig själv ett problem. Problemet är när det heter sig blir så här ni. Det har också att göra med språk. Alltså med att du inte har föräldrar som pratar svenska och att du inte kan lära dig svenska då. Att det blir svårare liksom att hitta en. Så det är inte bara hudfärg eller härkomst. Det handlar ju också om. Och sen handlar det också om akademi. Alltså vad föräldrarna, det ser man ju, det är det friskolorna gör att de tar elever där föräldrarna har högre utbildning och flyttar dem från skolorna till sina egna skolor. Och då blir det mycket lättare att undervisa dem. Ska skolan vara demokratiexempel så kan man inte hålla på så här. Nej. Då blir det tvärtom. Det blir ett exempel på icke-demokrati på ett sätt. Så här, de privilegierade får alltid rätt. Ja. Det är ju blir en jättekonstig moral i hela den grejen. Liksom. Ja. Och nu pågår det en... Nu finns det ganska mycket prat om det här att friskolorna segregerar och det är någon sorts drive. Så att vi får se vad som händer, men jag tycker det är nog det värsta vi gör just nu. Det är att vi aktivt segregerar elever. Mm. Och vi hymnar inte ens mer, utan det är en vinst. Det är en affärsmodell. Men varför gör man så här då? Då får man pengar på det. Ja, det är billigare. Det är billigare. Du får en skolpeng, men du... Vi behöver inte lägga in lika mycket resurser på ett barn som är duktig i skolan. Och så kan du välja bort de barnen som är... Eller det väljs ju bort automatiskt. Du kan ju hänvisa att men i den här skolan ska man plugga hårt och ha hårda läxor och annars är du inte välkommen här i princip. Nej. Och då är det klart, då får du ju inte en ADHD-unge. Nej. Eller någon med Asperger, utan då får du ju de som är lätta och som framförallt kan ha driv och dra sig bort. Mm. Och i och med det så kan du ha sämre lärare... Mm. Men argumentet emot det då, det är så här, men ska de här då duktiga ungarna bli straffade för att inte få sin utbildning som de behöver för att klara sig? Och ska de då bo in det handlar ju om att man ska få bort de dåliga skolorna, det är tanken. Ja, det gör det allra bästa. Jo, men då menar de att det marknaden ska få bort dem genom att de dåliga skolorna ska gå under och läggas ner. Jaha, men de kommunala skolorna.
Nej, de kan ju inte läggas ner. Nej, det är ju, hela modellen är ju helt sned på det sättet. De kommunala skolorna har ju ansvar för att det ska finnas platser för alla barn. Eller hur? Ja, det går ju inte på en annan sätt. Nej. Så det är någon sorts tulipanaros av marknads... Jag vet inte, vurmande och också någon... Är det konkurrens fast det är så sned konkurrens? Men vad tänker du framtiden med skolan då? Hur tror du det kommer bli? Jag är livrädd. Jag är... Det tycker jag bra. Nej, men alltså så här... Återigen, mina barn har världens förutsättningar. Jag är, som du säger, mitt i samhället. Och, på övre kanten? Ja, absolut. Jag är med det. Men jag har ingen beslutsfattare eller något sånt. Men absolut, grundad i allt möjligt. Och det är inga som helst problem. Nej. Och mina barn får så många möjligheter bara genom sina, om man nu ska hårdröra det. Grannar och... Ja, men, och bara sina gener. Att de liksom kommer från... De har ju alla förutsättningar. Plus att de har ett hem med böcker och de har akademiska föräldrar och bla bla. Så att för dem, de kommer ju alltid klara sig, tänker jag. Ja, det är väldigt sannolikt. Så är det ju. Men och bostadssegregationen gör jättebra jobb åt oss. Alltså, vi bor ju i ett område där det är dyrt att bo. Och då... Är det ju så att... Det är väldigt ordnat liksom. Ja, då, det är klart, det finns ju alla samhällsklasser, men det är ändå ett villaområde. Mm. Så. Men jag är jätterädd för skolan. Och jag tror att dels att man skär ner hela tiden. Det finns ett sparkrav på 2% per år som gör att man hela tiden... Varje år? Ja, du ska bli 2% effektivare varje år. Jaha. Ja, jättebra. Utan att då dra ner på kvaliteten. Ja, jag fattar. Ja. Det låter ju inget bra. Nej, och det gäller ju överallt. Mm. Och sen då att friskolorna får etablera sig och plocka de bästa. För att det är också billigare för staten på något vis. Då sköter de för själva... Nej, det är staten. Nej, de måste ju ändå punga ut på skolpengar. Det är mycket dyrare för staten. Ja, eftersom de måste ha massa tomma platser hela tiden. Okej. Okay. De kan ju inte planera. Nej. Och sen så dessutom så blir det dyrare för staten för att du segregerar. Du får jättedåliga skolor som... i princip puttar ut unga rakt in i gängkriminalitet. Men hur ska man göra då? Vad är din drömscenario? Statlig skola. Helt statlig, punkt. Punkt. Alltså, inte kommunal, utan statlig. Jag tror kommunerna inte ska ha något med det att göra. Nej. För har man ansvar för budgeten, då kommer man börja skära ner och fila. Och då kommer det är sant faktiskt. Jag tror inte det är bra. Det är samma sak med regionen och vården. Utan där ska... Då ska man sätta så här, vi behöver 3 skolor för här bor så här många människor. Ja. Så ser staten till att lösa och det. Så gör man det som i Finland. Och då skär man och tänker så här. Det är så i Finland. Ja, nu har man, jag har hört, jag är ingen expert. Nej. Men att nu är det tydligen så att det går alldeles för många elever av den här lilla barn här. Mm. Och då gör vi om upptagningsområdena. Då ritar vi om kartan lite grann så vi får lite fler barn från höghusen. Mm. Och så får barnen gå där sen. Mm. Du kan ju inte välja, och då får du en mix. Här är din skola, punkt. Och det som man har märkt är ju att det är inte bara det att det blir segregation eller att det blir dyrt, utan det är att man får sämre utbildning också. Ah. Det är betygsinflation. Våra den här skolan så är det nästan garanterat höga betyg. Jag menar det. Och, det är perverst. Ja, och för att det finns ett driv också i att föräldrarna ska kräva att man ska få höga betyg. Mm. Och det är liksom, du gör ju reklam för skolan genom att säga att vi har höga betyg. Så det blir också, det blir sämre på alla plan. Och det blir så otroligt, så en perfekt storm av dåliga saker. Så även de som går ut... Så statlig skola? Statlig skola, och också där man blir placerad. Att nu är det så här. Ingen skola. Med vissa undantag då, eller? Jag tänker att man absolut... Man har specialbehov, eller? Ja, och också att specialbehoven ska vara tvärtom. Inte att du har en... Att du söker om stöd, utan att du har ett stödbehov. Och det... Löser man. Ja, då vill du att barnet, det här barnet ska gå i din skola. Mm. Då får du se till att de här resurserna finns. Mm. Då får du skolan, då får du extra resurser då. Men man kan tänka att det är ekonomiskt att ha många med Asperger då, som inte finns, men... Men på samma ställe, för då kan man ha alla specialistlärarna där. Är inte det bättre än att ha en på varje skola? Liksom? Så har man tänkt. Och då det har jag också, nu jobbar jag på en fristående skola. Men då har man ju också tänkt så att då försvinner problemet. Om alla elever med Asperger går i en liten gullig skola, då har de inte längre behov av en liten gullig skola. Alltså då försvinner deras problem. Och då ska jag söka pengar för... Alltså det blir en så konstig fel tant. Så du tycker det är bättre att inte ha så egentligen? Då kan man i så fall tänka att... Men det här är också vinstintresset med att du måste få bidrag. Men jag tror ju absolut att även en elev som har
Alltså, jag tror det är bättre att man går i så fall i en liten grupp i den stora skolan. Eller att, alltså att du finns med, eller att du kan ha en... Det finns något sån här inkluderingstanke. Men man är döv då? Det är ju helt, jo, men jag hade en döv elev i min klass. Hon hade ju hörselgrejer, så fick man koppla på det. Ja, men alla kan ju inte det. Varför kan inte alla det? Om man är helt döv. Nej, men så är det väl. Och det finns för personer som är liksom så svåra. Att det ändå måste finnas några undantag. Absolut. Nej, men det tänker jag också. Men det kan ju staten sköta också. Anna hade ju jättegrav synnedsättning. Hon gick ju ändå i vår vanliga klass. Ja. Hon gick i en specialskola. Nej. Det löste man ju. Hon hade någon sån här skärm. Och... Ja. Nej, så jag menar det. Så att det ingenting verkar, eller kan ju vara omöjligt i så fall. Du måste ju bara tänka om. Ja. Men där är det ju svårt och där finns det olika intressen. Sen tror jag att det är... Jag tror att det finns en grundläggande... Ja, men man vill inte ha en stökig skola. Man vill inte ha liksom ett gäng som bänglar loss. Jag tror inte vi hade tolererat att våra barn skulle gå i en sån skola som vi gick i själva. Nej. Alltså så. Så det var för stökigt. Ja. Och då liksom barn, vadå, fick du stryk? Var det någon som blev slagen? Vad är det här? Eller liksom... Det var, skåpet var insparkat. Alltså och det var ju bara... Det var ju en tisdag, skåpinsparkat, det var ju verkligen ingen stor sak. Och det blev ju inte någon stor grej där. Och det var ju någon som fick smäll eller någon som blockade. Och vi var ju jättemånga som sprang runt och trängdes där då. Ja, ja. Och det är det jag tänker att tiderna är förändras där också. Vi har ju blivit ett tänk, jag tror inte att våra föräldrar heller tänkte att vilken dålig skola det är, eller vad mycket bra det är. Utan man kanske mera, så här är det, vi får, eller jag vet inte hur de tänkte. Ja, ingen aning. Mina föräldrar är ju dött sedan 20 år. Jo, det vet. Och det, men jag tror ändå den, man kanske bara har det som man har det nu. Vi kanske tittar tillbaka om 40 år och tänker, vad i helvete höll vi på? Men på ett sätt har ju skolan blivit bättre då, om man inte tolererar det längre. Då har ju skolan blivit bättre, det är bara sämre. Nej, och så är det ju. Ja. Så att det går ju att göra, och det är ju inte marknadskrafterna som har fått till att... Nej, det är bara samhället som inte tänker acceptera det. Ja, men lite så. Det finns lagar. Och men nu är det ju nu då. Menar, våra skolor som vi gick i, är de nu helt utan våld? Jag vet inte. Nej, det vet jag inte. Men det vet jag inte. Vi får höra med Solbergsskolans rektor. Ja. Vi får det. Med våldet. Ja, vi gör det. Nej, men jag tror att det, våldet har ju minskat i samhället. Det vet vi ju. Men vi hade ju inget, jag hade i alla fall inget som helst val när det gäller skolan. Jag vet inte om ni hade det i Visby. Nej, det tror jag inte. Man gick själva skolan. Man blev placerad i skolan. Ja, det var där man bodde. Jag tror att vi fick dispens. Min syrra fick dispens. Vi bodde egentligen för långt norrut, men hon hade hunnit börja på själva skolan. Vad skulle du annars ha gått till då? Norrbacka. Ja. Det var en jävla skitskola. Det var en riktig skitskola. Nej, men det var en sån skola som de snackade om. Att den var okay. Men syrran och brorsan gick där i fred. Ja, de dog inte av det. Nej, men jag vet inte heller. Och det finns väl alla möjliga sådana svängningar som på något sätt. Och det är klart, den perfekta skolan går inte heller. Du kan ju inte ha någon sorts panoptikon där du sitter och har koll på vad alla barn gör hela tiden. Ingen får vara dum och du har ett batteri av... Men jag tror att du kan ordna ganska mycket. Men då är en annan sak. Ja. Du har ju gått någon så här vidareutbildning. Du är så här specialistpedagog, heter det så? Specialpedagog. Vad är tänket med det? Inte för dig, utan för systemet. Varför vill man ha specialpedagoger? Specialpedagoger vill man ha som en... Ja, men du sa konsult. Mm. Alltså en pedagogisk... En person som jobbar med överblicken. Som kan titta och se... Men varför vill man ha det? Vad är poängen? Jo, för att det fanns en tanke, och det finns fortfarande, som handlar om inkludering. Ja. Vi ska se till att de här eleverna som har det svårt, de ska inte hamna... Alla specialpedagoger jobbar med elever med särskilda behov. Nej, nej. Nej, nej, nej. Specialpedagogen ska finnas en specialpedagog i princip på varje skola. Ja, en per skola va? Ja, men typ. Okej. Okay. Nej, det är inte speciallärare. Det är ingen som sitter och går ner, utan tanken är att man ska vara... Du ska kunna... Man är konstnärlig ledare. Ja, kanske det då. Att man sitter och tänker att men så här, klassrummen, det skulle vara bra om klassrummen såg ut så här. Ja. Man kan hjälpa till att utreda varför saker och ting inte funkar för vissa elever. Övergripande. Liksom, övergripande pedagogiskt ansvar. Men vad gör studierektorn? Det vill jag studierektorn. Det finns inga studierektorer längre. Finns inga studierektorer? Så man är typ studierektor? Nej, ja, det beror helt på hur du används. Ja. Det finns inga studierektorer längre? Nej, det gör du väl? På universitetet gör du i alla fall? Ja, det vet jag inte. Jo, det vet jag att jag gör. Som inne i masterprogram. Biträdande rektor. Ja, vad gör biträdande rektor? Det är väl typ det den ska göra. Hjälper rektorn. Ja.
Nej, men vad tog man bort där, studierektorn? Men här är vi också en sak. Vem är pedagogiskt ansvarig för skolan? Det är ju rektorn. Rektorn är ju chef mycket mer. Rektorn har ju budgetansvar. Men det är, man hade ju en studierektor. Exakt, så att allt det här hänger ihop. Mm. Och då kanske man tänkte då att specialpedagogen skulle kunna vara ett studierektor. Fast inte lägga schema och sånt. Men tanken var då att man skulle kunna se till att de eleverna, inte alla elever, men de flesta eleverna som hade lite svårt skulle kunna bara stanna kvar i skolan och i klassrummet till och med. Mm. Man skulle kunna anpassa och se till att, men, om vi nu ser till att om den här eleven tycker det är jobbigt med blinkande ljus och skrapande ljud, men då byter vi glödlampor och så sätter vi tassar under. Och sen ser vi till att det finns en klar och tydlig skoldag så att man liksom vet hur man ska göra. Och då kan man ha övergripande koll på det på hela skolan. Ja, och då kan man då, det finns en sån här tanke om en pyramid, att ju bredare bas desto lägre spets på något sätt. Då blir det färre som måste ha specialinsatserna om du har en bred bas. Så. Och det tänker jag att man genom ledning och styrning ska kunna jobba så att de flesta elever klarar sig i alla fall. Men där blir det också det ekonomiska, för då blev det ju en annan tanke och då anställer man kanske flera elevassistenter som skulle sitta med eleverna i klassrummen och det blev inte bra heller. Hur som helst, nej, men det är det jag gör. Ja. Så att, och nu jobbar jag på en väldigt liten skola där det är bara elever som inte funkar i vanliga skolan. Nej. Och så har du typ studierektor på den skolan. Typ. Ja. Det kan man säga. Ja, jag fattar. Jag hade visst inte jag att det var så. Nej, men då har ju du verkligen, då har ju du egentligen, då är det ju de här frågorna som du jobbar med hela tiden. Alltså, vad ska vi ha skolan till? Vad är poängen? Verkligen. Mm. Om du skulle sammanfatta det, vad är poängen då? Men poängen med skolan är ju att det är en del av samhället. Okay. Och att den som ska... sjukvård eller polis? Nej, eller? Utan att här tar vi ju... Vi ska ju fostra samhällsmedborgare. Mm. Om man tänker på min version av vad skolan är till för. Mm. Vi ska ju se till att de eleverna... Nej, men att man ska ju komma ut efter 12 år då. För det är väl det... Gymnasiet liksom. Ja, efter gymnasiet. Och då ska man komma ut och då ska man kunna ha möjligheter att sen när man antingen börjar plugga eller så går vidare i sitt yrke och så vidare. Och att man under den tiden ska ha fått i sig lite allmänt vett om lära sig lite om studieskick, lära sig lite om hur det är i andra länder, lära sig lite om historia och lära sig lite om andra människor. Och lära sig lite om hur man är människa i den här världen. Ja, och man filar av kanterna. Mm. Och okej, nu kanske jag tänker på på tal om institutioner, det är som lumpen. Nu gjorde inte du lumpen. Nej. Men jag tänker också att då filar man av lite kanter. Att man möter liksom, okej, den här personen var inte alls som jag. Nej. Då får jag då men det har man ju syskon till. Ja, men alla har inte syskon till. Nej, det är sant. Men jag tänker att då är man i samma samhällsklass eller samma föräldrar eller vad som helst. Även om det blir lite olika genpoler. Så jag tror att det är som en stor... Sån här, vad heter det? När man polerar ädelstenar. Mm. Trumlare. Trumlor. Ja, men jag vet vad man menar. Ja. Att man liksom... Stor cementblandare. Man slipas av liksom. Och så blir man på något sätt. Okej, så syftet med skolan är att göra det möjligt för oss att bo i ett gemensamt samhälle? Ja, men om man nu ska säga så tror jag att det... Men det var då. Det låter lite som det du säger. Ja. Men då tänker jag så här. Då var det ju fan... Då går det ju, alltså jag bara, som ett svar på det vi pratade om förr, så blir det ju helt kokobello att det är helt segregerat. Ja. För det hindrar oss att ha ett gemensamt samhälle. Ja. Det blir ingen möte då mellan jättemånga olika grupper i den här världen. Så är det. Man blir ju sämre på att vara i det gemensamma samhället om man inte har mött alla möjliga människor som bor i det samhället. Ja, man får en sned bild av vad samhället är. Jättesned bild. Ja. Och man får inget vi. Nej. Låter det i mina öron. Jag vet. Varför gör du revolution, Martin? Det är därför jag är så rädd. Ja. Riktigt, för att det här... Men vad gör vi åt det här då? Vad ska du göra, Martin? Det här är ditt jobb ju. Ja, men jag jobbar ju ändå på golvet i så med de här barnen. Och jag kan ju jobba så gott jag kan med dem. Och jag kan ju argumentera för jag menar, de som ger oss pengar och vår organisation också. Hur ska vi tänka så att det här blir bra? Mm. Men jag jobbar ju ändå det är en stiftelse som, eller det är inte en stiftelse, men det är en medarbetarägt, så det är inte liksom, det är inte någon riskkapitalist som äger där jag jobbar. Men det är fortfarande så att vi ska generera pengar, och det gör vi genom att ta elever som har det svårt. Så att, men det här är en politikerfråga då. 100% politikerfråga. Ja, men de kommer inte göra det om det inte krävs av dem att göra det. Nej, men, och det är väl det som är problemet med politiken, är väl att den delen av
samhället som, eller som man nu har, tänker att man representerar som politiker ett väljarsegment. Så om man representerar ett väljarsegment som inte vill ha ett vi. Nej. Som inte vill ha elever med brun hy i sin egen skola. Som vill ha glädjebetyg. Alltså som vill ha att mitt barn ska ha den bästa möjliga skolan, bästa möjliga betygen, för att de sen kan gå vidare. Vi vill inte blanda oss med de andra. Då är det svårt att ändra politiken. Ja, det är jättesvårt. Jag vet. Så att då det här har vi har ett jättesvårt. Det är ju många problem med den politiken då, men det är ett av problemen kan man säga. Och sen så är det ju också så att om man tänker, det finns ju undersökningar som säger att de flesta i Sverige vill inte ha vinster i välfärden. Nej, alltså, är det räknas skola som välfärd? Ja, alltså det är väl en sån... Det är. Ja, alltså, ja. Inte, ja, men vinstdrivande företag som ska sköta de här grejerna, just för att de segregerar. Och om det som vore intressant vore väl om någon tog upp det som valfråga på riktigt. Mm. Om sossarna vågade. Om de här partierna vågar säga att vi ska avskaffa det här. Och om det blev en folkomröstning om alla de här frågorna som det handlar om. Att vi har incitament som vrider samhället bort från viet mot massor av små öar av... Men det är intressant ändå det här. Alltså, det hänger ihop med det här. Men svaret på det här är ju att man tar nackgrepp om situationen från statens sida. Det går ju inte att lösa. Det här löser sig inte av sig själv. Nej. Nu tar vi nackgrepp om det här. Nu ser vi till att lösa det här. Ni går där. Och vi har de här idéerna med det här. Ja. Det finns liksom ett politiskt system som tror på varför vi måste ha det här samhället. Ja. Det här gäller ju så mycket. Ja. Men det som vi har pratat om de senaste 20 åren är ju liksom att vi ska ha platta organisationer. Det ska vara demokratiskt på det sättet. Ingen ska vara chef över någon. Alla ska skapa sina egna liv. Det är så här, ja, men det där löser ju. Det löser inte miljöfrågan. Det löser inte skolfrågan. Det löser inte polisfrågan. Det löser inte brandkåren. Det är ju knäppt. Så här. Det enda som löser allt det här är någon slags så här, snäll diktatorsituation i någon märklig... Det blir helt knäppt. Alltså, jag får inte ihop det här i huvudet. Nej. Hur löser vi det här? Nej, jag håller med. Där tror jag att det blir en sån... Det vi måste fatta är väl att valfrihet funkar ju bara om alla väljer rätt. Ja. Nej, men det ser vi i sådana centrala frågor. Jo, för det ser vi ju nu med liksom... Nu det spelar plötsligt... ingen roll om det finns 10 olika chokladkakor att välja på. Det gör ingen skillnad. Nej. Men det gör ganska stor skillnad om den skola du har haft. Stor skillnad i verkligen. Din liv, liksom. Eller om din skola startas och pengarna går liksom till radikal islamism. Eller till... Alltså antivaccin. Så att det finns ju så många... Jävla antivackarna. Alltså, jag hatar dem. Ja. Men det är också bildning, det är allt möjligt. Ja. Och där har ju... Vadå, de är ju högutbildade. Nej, men... Hela de där antroposoferna, alltså, de är ju liksom så här, det är ju inga outbildade människor. Nej, men de är ju okunniga då. Ja, vad just säger man men de gör? Väljer att tro att det är fel på det. Men det är ju inte att de är lågutbildade. Nej, men de är ju inte utbildade, de är ju utbildade i sina bubblor. Ja, jo, i de har ju inte gått i en vanlig, de har ju inte gått på Gråboskolan eller... de har ju gått i sina... Nej, men det blir ju också det här, som du säger, de har ju sin egen bubbla, de kan ju där frodas. Ja, det är sant. Det är samma sak. Så att man ska ju vaccinera, och det tror jag att... Men om man ska tänka på det som vårt samhälle var, de nordiska länderna, i ett historiskt perspektiv, så tror jag att vi kommer se det. Du och jag växte upp i det bästa samhället någonsin. Ja, det var alltså som... det är problem också när vi växte upp. Nej, men jag menar det. Och det fanns ju det. Men om man ska tänka på de här sakerna vi pratar om. Nej, det är sant. Känslan, klasserna, hur liksom... Ja, men herregud, du var ju tokrasistisk när vi växte upp. Ja! Det var inte nej, bättre. Man ska inte titta på den här rosa skinnen. Och det fanns ju, det var ju homofobi och allt möjligt. Så inåt det helvete och jättesexistiskt. På välfärden, om man tänker på liksom de här förutsättningarna. Herregud, vad folk var rasister. Varför ska, vad ska man tappa det för? Ja. Kan man inte ha en stark statlig skola, men... ta bort homofobin, det måste ju gå att lösa. Det måste ju gå lite. Det är liksom, det men hela samhället har ju liksom så här utvecklats, får man hoppas då, på just många av de här toleransgrejerna. Med våld, till exempel. Ja. Och att man inte kallar, mina barn svär ingenting. Knut gör det, min minsting. Ja. Men han tycker att det är så extremt lustfyllt. Alltså, det är som att han, det är som Tivoli på honom att svära. Ja, men så är det ju, men de går inte runt i skolan. Och, alltså, det finns nej, annan, nej, nej. Eller slåss eller något sånt. Men nej. De skulle ju inte klara en minut på, nej men på riktigt. Nej. Jag tror det. Att det finns ju, eller bara någon annanstans i samhället. Det handlar ju så mycket om den här lilla bubblan de lever i. Då får man hoppas att man kan se till att man i alla fall får i det. Men vad ska du och jag göra, Martin? Vad kan vi göra? Du som individer i den här världen för att det blir lite bättre. Jag tror att jag kan
Men dels kan jag ju faktiskt på riktigt jobba med det jag gör och se till att man... Men hur i ditt jobb? Hur gör du det? Ja, du... Jag har inget svar. Jag bara... På gruppnivå tänker jag... Alltså, ja. Man kan väl på något sätt skapa opinion. Jag vet inte om alla fattar att vi det lite det hoppas man vill lite om man kan ändå få med sig någon i det här samtalet. Eller hur? Ja. Men sen tror jag också att man får faktiskt ta alltså jag vet inte. Det är jättesvårt som individ i det här samhället för jag tror att det är så lätt att man men det är också helt löjligt om man säger så här, jag kan inte göra någonting. Vad fan det håller ju inte. Nej, det går inte. Nej, men i så fall då man kan sluta att spä på klassklyftorna, tänker jag. Man kan... Men klassklyftorna, då pratar vi om inkomstskillnader. Nej, det gör vi inte. Nej. Utan vi pratar om det faktum att folk dör, lever 4-5 år kortare för att de är lägre ner i hierarkin än högre upp. Och vi pratar om alla sjukdomar som drabbar den. För att, det handlar inte bara om inkomst, det handlar om hela... Just för att det finns, inte så, finns ett vi, utan det finns stora... Nej, men vi jävla grejen tror jag är så sjukt central. Ja. Vi måste börja inse att det finns bara ett vi. Mm. Det har varit så otroligt mycket ni, dom. Jag tänker så här, jag satt och pratade med, jag kommer inte ihåg vem det var jag pratade med, någon annan pratade med i sina samtal. Ja. Och så sa han så här, de här, som vi, nu fick vi för, vad var det, 5 år sedan så kom det massa rumänska tiggare till i Sverige. Ja. Och i början så var alla så här, inte alla men jättemånga har varit jätteengagerade och så. Och sen nu har det bara blivit så här, de rumänska tiggarna som, ja de bara går runt här liksom. Mm. Men, om vi på riktigt hade känt att de är en del av oss, att de är en del av att vara, alltså ett vi, då hade vi ju löst det här. Det är så att de går runt här som löst, liksom hängande människor i vårt samhälle och har varit det ganska länge nu, utan att vi tar itu med det överhuvudtaget, är ju bara ett bevis på att ingen tänker på det här som ett vi. Man tänker på det som ett dom. Det här är ett rumänskt problem. Det här det, whatever. Det har med oss att göra. Nej. Ja, men vadå? Hur ska vi lösa... Alltså, det här, jag tänker bara på ett exempel på hur... Det är som en metafor för hela samhället det är. Jo. Nej, jag håller med. Ja. Här, och... Hur får vi tag i ett vi, liksom? Hur blir vi ett vi? Det kanske har att göra med den här anknytningen som vi pratade om i början ändå. På något märkligt sätt. Att man... Ja, men jag tror att vi... Alltså om man tänker kan man ha vi, det som, ja, det, och jag tror också det. Jag tror att till exempel om vi pratar om dem som... Jag kanske målar upp en rosig bild i alla fall av 80-talet. Men att det var mycket lättare att få en fast anställning. Mm. Du kunde få jobb, pension, ja, du kunde få bostad. Det finns ju inte de industrierna längre. Det finns ju inte... Nej, men, och det finns ju inte den offentliga sektorn heller. Nej. På samma sätt. Så att det fanns ju en mycket, mycket lättare att få jobb då. Mm. Kunna behålla ett jobb. Du kunde dessutom gå från gymnasiet och har gått liksom ekonomiskt och börja på ICA och liksom få jobba. Det gick ju mycket lättare. Så att där tror jag är mycket svårare. Sen tror jag att vi har ett jättestort glappet i och med att vi har så väldigt många med utländsk härkomst som har väldigt svårt att komma in just för att de inte har jobb. Man har 3-4 jobb, man har den här gig-ekonomin. Det finns en jättestor grupp av människor som kommer hit och jobbar. Alltså vi har ingen koll på vilka som jobbar och i och med det så tappar vi också folkhälsan, vi tappar. Det finns en väldigt stor svart ekonomi som gör att vi, jag tänker att man ska ha nackre på det också, att man får säga att nej men, till exempel att man går tillbaka till ett system där inte vem som helst får bestämma vem som ska komma och jobba hos den, för då kommer du hit och jobba på nåder och du får skitlöner och du kan när som helst bli hemskickad. Men du menar någon slags starkare fack? Ja, facket eller att staten säger till att nu ska du ha arbetstillstånd så måste de här grejerna finnas med. Ja, men alltså, ja just det. Ja, men det är också en sån här grej som jag tror har hänt i vissa så här sammanhang. Det är att man liksom så här, har tillåtit att vissa regler gäller vissa sammanhang. Ja. Och skälet att man har gjort det är för att man inte har tänkt att det är ett vi. Man har tänkt att det är ett ni. Ja. Ja, ni har ju de här reglerna, då gäller det här. Vi har de här reglerna så gäller de här. Ja, men fuck that. Vi bor i samma samhälle. Ja. Vi har samma regler här och där och där och där. Och men det är det där måste man liksom så här, det hänger ihop med den här empatin, det hänger ihop med vi-känsla, det hänger ihop med att vi är människor i grund och botten som bor på samma plats. Ja. Men det tror jag kanske EU gjorde fel då. Ja. Att vi inte hade det sociala som en starkare pelare. Att man inte... Nej, hur menar du då? Nej, men att man inte bestämde att en EU-medborgare har
rätt till socialbidrag lika stort i alla länder, att man har rätt till fast anställning, du har alla de här sakerna. Nej, för då hade de här rumänerna till exempel inte kunnat hamna på glid i Sverige på det sättet. Nej, för då hade, de ju varit EU-medborgare. Det hade sen vi också finns varit. Det en diskriminering där, de är EU-medborgare. Det finns en djup diskriminering i Rumänien som gör att romerna inte kommer in i samhället. Men det skulle EU också men kunna. Men vi sitter här och tänker att det är ett rumänskt problem. Absolut. Vi tänker inte att det är ett svenskt problem. Nej. För vi diskriminerar ju lika mycket vi. Men vi vill inte ta i det. Nej, och framförallt så, där handlar det också om att, de, om man inte söker asyl, eller om man inte alltså, gör de här sakerna som gör att man på något sätt kommer in. Nej. Utan bara vill vara här och försörja sig. Men vill, ja, men måste komma hit och för att försörja sig. Men om man inte, för det hade ju varit en lösning också att säga att ja, men du får, då får du söka. Alltså, det blir, men Martin, nu sitter vi här och programmerar för en stark centralstat. Ja, det är det vi sitter och programmerar för. Jag älskar ju det. Ja, gör det på riktigt. Verkligen. Fy fasen vad jag skulle och starka säga. Hierarkier med tydliga. Nej, men hierarkier behöver inte vara så starka. Jag tänker att, nej, men alltså, det är intressant. Nej, bara. Men jag tänker att, bara för att det finns en stark stat, det kan vara platt i alla fall. Kan kanske, det verkligen det? Det kanske är ännu lättare att det är platt då. Ja, hur går det till då? Nej, men att man tänker att, framförallt om man tänker att, det finns en. Ju större klyftorna är, desto sämre mår alla. Och med en stark stat kan du trycka ihop klyftorna och se till att, men okej, du, om du pratar om det meritokratiska eller sådär, men här sitter vi två som har pluggat, vi har tillsammans hur många högskolor. Det är galet vilka högskolor vi har. Vi har båda pluggat så länge. Fan, ska vi ha dem till? Ja, men vi kan väldigt mycket i alla fall. Ja, jättemycket. Men då kan man tänka såhär, okej, men vi har i alla fall lagt ner ganska stor del av vårt liv på att plugga. Och så kan man värdesätta det, och så kan man tänka, ja, men då kanske vi på något sätt, vi ska ha lite högre lön än den som blir direkt från gymnasiet. Så skulle man tänka. Men om man då, om det springer iväg åt båda hållen, och man tänker att ja, men, på något sätt att man förtjänar att vara längst ner för att man inte har tagit tag i sitt liv, eller man förtjänar att vara högst upp för att man har suttit jättemycket, och man kan på indisk karmavis. Nej, ja, men på något sätt att, ja, men precis, för det är också den här stora, vem förtjänar att födas in i en fattig familj? Det gör ju ingen. Nej, det kan ju inte ens, utan alla jo, måste. Jo, men det är att man kan tycka det om man är hindu. Ja, precis. Ja. De löste ju det där med. Ja. Nej, men så jag tror absolut att en stark stat där man kan dra ihop löneklyftorna och se till att det finns en, jag menar, att alla som i alla fall, att du har rätt till fast anställning, du har rätt till heltid, du har rätt till de här sakerna. Men då ska man egentligen, så vad man borde göra då, bara rakt av, eftersom det kommer finnas mycket produktion, det man bara går in rakt av och bara smäcker in med medborgarlön. Nej, det är inte samma sak. Varför tror du inte det? För att även om du har pengar så handlar det om en. Men vad ska du göra då? Om det inte finns någon jobb för det? En status. Men jobb kan du ju fixa. Ja, vadå för jobb då om det inte finns jobb? Hur många jobb som helst. Ja, men om allt blir automatiserat i stort sett, vad ska du då jobba med då? Ja, men i så fall så då är det så här fully automated communism på något sätt som du pratar om. Ja, att alla bara sitter då bara liksom som i Star Trek. Det är ingen eller som i Wall-E snarare. Nej, just det. Det var ju AI inte så dumt. Ja, AI var jättedumt. Ja. Nej, men jag tror att. Har du sett senaste skälen förresten? Eller? Nej. Asbra. Ja, men jag försöker det, men vi har ett system hemma där man inte får köra över någon i sitt val av bara var fjärde gång så får man välja. Ah, men du ville se skälen? Jag lyfter det som ett förslag. Men då. Jag tycker så här, att många av de här Pixar-filmerna har ju varit väldigt bra. Ja. Skälen ligger liksom i helt klart i klass med Insidan ut och den här, heter den, Coco, heter den, nej. Ja, ja, den här mexikanska. Ja, ja, just det. Som jag tycker, och också upp, som alltså det är några av de här tycker jag är lite bättre än de andra, helt enkelt. Jag tycker skälen liksom, den ligger i topp bland Pixar-filmerna. Ja, vi ska se den, absolut. Mm. Nej, men så tänker jag. Ja. Kläm ihop det här och se till att du värderas, att det inte finns en. Du ska inte ha några fattiga människor, du ska inte ha några underklass, du ska inte ha, du ska lösa det här. Jag tycker, nu kanske liksom, men jag tycker det här med RUT-avdraget, det skapar ju en underklass, det skapar ju någon som kommer hem och ställer. Men argumenten är att de får ju ändå jobb. Jo, men då kan man ju. Det är bättre att jobba med det än sina hemmor. Men då kan de ju i så fall jobba och få statlig lön och få anställningsstöd och få pension och få alla de här sakerna. Sen får man i så fall ansöka, hej, jag skulle vilja ha statlig städhjälp. Jag kan betala för det. Okej, här får du en statligt anställd. Men nu är det ju lite DDR här. Nej, varför då? Om du ska prata om istället för att det är en central AI som sköter ditt liv, så kan man bestämma så här att okej, du kan inte välja att anställa någon liksom, till pissvillkor. Men ska inte, men vänta, åter här. Ja. Det blir väldigt spännande diskussion. Men ska inte den här människan, säg Hugo Hansén, människan. Ja. Om jag tänker så här, jag skulle väldigt gärna vilja städa hemma hos Martin Brunne-människan. Ja.
Ska inte jag få göra det då? Och du bara pressar mig lite för det. Ja, men och det låter ju så himla härligt i praktiken. Ska inte jag få göra det då, frågar jag. Oavsett om det är härligt eller inte. Ja, så nu, det är klart att du ska få ta anställning vad du vill. Ja. Men det där går, det tar ju 2 sekunder. Sen har du ju... Men du menar ju då att jag inte ska få göra det. Ja. Det är det du säger. Jag menar att det ska finnas en kontroll som säger att om du ska ha... För det finns ju sån här, men du kan jobba... skattepliktigt, vad är det, 999 kronor? Men principen, ja. Det finns ju ett system som staten har satt in, att om du betalar någon så det blir ett förhållande där jag är skyldig dig ett ansvar. Ja. Jag ser till att du får lön, att om du blir skadad så, så liksom, ja, men jag tar hand om dig. Ja, men det måste inte vara så, jag kan ju bara ett företag, jag fakturerar det. Jo, men det finns det. Jag är inte anställd hos dig, det är bara en faktura, transaktion. Det finns ett avtal ändå som säger att där det finns någonting som gör att det regleras. Ja. Där det finns skyddsmekanismer om det skulle skita sig. Så att ingen lurar någon, så att ingen blir utsatt. Nej. Då tänker jag. Ja. Om man nu ska göra det så tänker jag att... Jag är ju frilansande teaterregissör. Ja. Och mitt jobb handlar ju om att få andra människor att prösa... Alltså jag kan fakturera andra människor. Ja. Det är ju inte egentligen väsensskydd från att vara städare. I den bästa världen är det inte det. Nej. Men som det är nu så kommer det väldigt många människor som flyttas hit, som jobbar som regissör. Nej, det gör ju inte det. Och det är det som är så intressant. Vad snackar för skit? Det kommer jättemånga från Tyskland hit och jobbar som regissörer som är jätteduktiga på att konkurrera ut alla dåliga svenska regissörer. Norrmän, vi har minst det men tre av de tre största regissörer i Sverige, alla tre norrmän. Ja, det kan ni ha det. Ni har inte varit tillräckligt, ni får jobba hårdare. Ja, men vad är skillnaden, Martin? Ja, men skillnaden är ju att ni som regissörer lever ju inte på samhällsbotten. Ni lever ju i... Nej, för det har varit så jävla fett nu sen corona kom, kan jag säga. Ja, men okej då, men du sitter ju ändå här i liksom... Ja, jo, det är klart. Men hur länge till? Ja, men exakt. Och då, men jag tänker, du kommer ju aldrig, tror jag, hamna som städare hos någon. Nej, dig och Elin. Nej, precis. Vi är så himla välkomna, Hugo. Nej, vi, ni skulle aldrig acceptera det. Jag ska städa för dåligt. Namnet våra barn så kan de gå på teater. Gud, ja, jag kan ju vara så här, jag kan ju ha så här privat teaterträning. Gud, ja, det ska du. Fan vad roligt. Ja. Ja. Men hur mycket vill ni betala för det? Ja, exakt, det är det. Kan jag fakturera så? Ja. Nej, men jag tror det är det som är. Det handlar om status. Det handlar om hur man ser på de som jobbar. Och om man lyfter statusen hos de som har det längst ner. Men städa kommer aldrig vara lyft status. Och en statligt anställd blir inte högre status av det. Nej, men du kan ju se till att den i alla fall har en... Att du inte behöver vara orolig för att få sparken, att du har en pension, att det liksom finns... Men jag har ju inget av det. Du vågar vara sjuk. Nej, men du är ju så mycket högre upp i statusskalan. Ja, du menar så. Mm. Det är värt för en konstnär att vara autonom. Men journalister, de är ju finansare allihop. De har ju... Och det var ju en stor fråga för journalistfacket. De tycker det är för jävligt nu när det är så många som... Det är jättemånga som sparkar nu. Alltså, det är ju massparkningar på de stora... Ja. Det är AI. Ja, det är framförallt är ju att de säljer ju inte tillräckligt med reklamplats längre. Det är ju det som händer. Så de får inte tillräckligt med inkomster för att betala alla journalister. Nej. Nej, men jag tänker att det här... Och då, vad ska du göra med de universitetsutbildade? De kommer ju fortfarande inte hamna och städa hos oss. Det vet jag inte. Jag tror det. Jag vet, det var någon som, en kompis med mig som hade varit på ICA. Då hade liksom en kollega suttit i kassan liksom, som... Helt klart har någon magisterexamen i någonting liksom. Så, ja, vad ska jag göra? Nej, men så, jag fattar det. Ja. Och det här kanske ställer om massor av saker. Ja. I samhället. Men jag, om vi ska bara säga, utan att vi går in i polemik om... Nej, vad nyfiken! Jag tycker det är kul, det är spännande diskussion. Nej, men jag tycker också det. Mm. Men jag tror att för att lösa vi-känslan så kan vi inte ha så många som... Nej. Vi kan inte ha så stor skillnad i status. Det går inte. Utan vi måste... Men vad händer om man har en stark stat och så vinner Donald Trump valet? Ja, men så är det ju. Men han vann det. Det finns ju en stor risk i det, menar jag. Och då är det ju på ett sätt är det ju mycket säkrare system där staten inte är så stark, för att det finns några idioter, men det finns ganska många som inte är det. Ja, men jag tänker på vi har ju en oberoende riksbank. Ja. Som är politiskt, de sköter det allra, allra viktigaste. Styrräntan. Och nu sitter de och pumpar in pengar som inte finns. Ja. Som vi bara hittar på, plockar ut i luften, rakt ut i det svenska systemet. Ja, och det för att överleva. Ja, men det har vi tydligen inte kunnat göra förut. Ja, men när man tänker på att det är ett akutläge. Jo, men varför... Man kan inte göra det som regel, det måste vara dumt. Men varför inte pumpa in 1 000 miljarder kronor i arbetslöshet? Varför kan du inte pumpa in 1 000 miljarder kronor i... Det är väl att man inte har velat någon procent. Exakt. Varför vill man? Vad är det som... Varför är de... De är väl inte opolitiska? De har väl också en agenda? Det finns ju någon ekonomisk tanke om att...
lite arbetslöshet är bra för systemet. Eller hur? Man ska hålla inflationen ner. Varför nu? Inflationen är viktig. Den har inte varit viktig sedan krigskraschen. Alltså på riktigt. Vi har, det är en massa, så att, då kan man i så fall... Vi har haft inflation på 20 år. Inflation. Exakt. Vi har inflammation har vi haft. Vi har deflation. Så det är så jävla dumt. Mm. Men jag tänker, jag är inte ekonom. Jag bara läser saker och säger dem högt. Olika. Bra att du bara gör i den ordningen. Ja, precis. Det är faktiskt bra. Men jag tänker så här. Ja. Att om vi i så fall då har en helt oberoende organ som styr så himla mycket. Mm. Kan vi lika ett oberoende klimatorgan? Ja. Som har jättemycket pengar som någon kan trycka. Eller ja, det är oberoende klimatorganet borde fan inskaffas globalt. Ja, men det är det jag menar. Men hur ska det gå? Det enda som förtryder sig själv, det är ekonomin. Och det ser vi hur det går med glasklyftorna. Så i så fall... Ja, men ekonomin har... Alltså, det är ett dåligt argument på ett sätt, kan man säga. För att objektivt sett har ju ekonomin blivit liksom sjukt mycket bättre sen om man jämför så här 1700-1800-talet eller folk, även de som har det sämst lever ju otroligt mycket bättre nu än vad man gjorde förr. Jo, men det är ju inte ekonomins förtjänst. Nej. Det är väl för att vi har stater som kan ta hand om det där, för att vi har övergripande organ. Ja, men det är också att folk kan ha jobb, får man ändå säga. Som har, jo, men det handlar ju också om att det finns... Man är inte livegen dräng längre, man kan... Nej, men återigen, så, alltså alla hamnar och allting sånt där, det har ju byggts av staten. Jag tror nog att det har varit... Alltså, det är klart att det är inte bara, men jag tänker att man kan ju, det behöver ju inte bara vara på ett sätt. Man kan ju, antingen så, för det är ju världens diktator i så fall, vi har ingen insyn eller inblick alls. Vad kan vi göra åt Stefan Ingves? Finns han, vad kan han, alltså... Nej, han vet inte hur länge man sitter heller. Man nej, sitter och länge. Jag menar, tänk om Donald Trump blir chef för Riksbanken. Världsbanken. Ja, vad händer? Nej, du betalar om det. Jag har en teori om det där med Trump, vad som kommer hända. Ja, den är så här, att de kommer ju kanske vara tvungna att kicka honom från det republikanska partiet. För att de får inte så mycket ordning på det. Nej. Men det är det värsta som kan hända. För att om han skulle starta ett eget parti, han har ju jättemånga privata följare som bara egentligen är intresserade av Trump. Mm. Då skulle han ju kunna bli president i USA, eftersom då blir han ju en tredjedel alltså demokrater, republikaner och Trump liksom. Ja, då kanske han skulle kunna vinna det systemet. Ja. Och då finns det ju ingen som håller honom i några tyglar alls. Nej. Då är han ju bara Trump-diktator. Mm. Hej Hitler liksom. Jag drömde att han dog i natt. Okej. Ja, det var en lösning på problemet. Ja, ganska makabert där. Jag drömde det på riktigt alltså. Ja, vadå, i corona eller? Nej, men det var han dog av. Grämde sig att han inte fick göra om det. Ja. Nej, man kan gå in hur djupt som helst på det där. Det är väl väldigt svårt. Och jag tycker att som den lilla kugge som jag är i, kan man hitta, säga, klasskampen. Ja. Det är också jävligt svårt att sitta där i sin villa med liksom allt förspänt. Och, klasskampen. Ja, men man kan tänka bakåt och bara, men vad, jag vet ändå liksom... Hur många i min släkt har varit universitetsutbildade och bla, bla, bla. Man kan hålla på. Men det hjälper ju inte. Jag sitter ju mitt i upper 10 ändå i världen. Upper 10? Ja, men i Sverige är väl upper 10. Upper promillen? Ja, men i världen, ja. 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 Upper, ja, men så är det ju. Men, och det kan ju jag inte göra någonting åt heller. Men klart du kan. Du vill inte göra det. Sälja mitt pick och pack. Ja, man kan. Jag säger inte att... Nej, ja. Mm. Nej, men så man kan ju man kan göra. Men jag tänker att man får göra sådana saker. Men okej, men är inte det som vanligt då egentligen att det som vi egentligen behöver är en gråzon. Vi behöver inte ett extremvärde där vi har liksom här vad heter det här nu igen då? Proletariatets diktatur behöver vi inte ha. Nej. Men vi behöver inte ha så här löjligt fri marknadsekonomi där liksom alla blir helt utslagna som inte har chansen eller som inte föddes med chansen. Nej. Men i den här gråzonen, man kanske behöver ha lite mer stat nu för att få ordning på vissa saker. Men att man ändå kan ha kvar en viss liksom, marknadsekonomi också. Men jag tror inte det finns någon vettig människa. AI kanske ställer till det, men de flesta vill ju inte ha en diktatur på det sättet. Men jag tror att det finns ganska många som tänker att en blandekonomi, ja men, som sossarna. Nu ja, men det kräver ju en stark ideologi, tänker jag. Och det är ju ingen och som det är krävs ett vi. Ja, det krävs en vi-känsla. Mm, ja. Och det krävs att man är beredd att ändå vara en del av ett samhälle. Mm. Och om man inte köper att vara det, utan vill vara del av en liten mistel. Vad heter de här? De heter epifyt. Alltså en sån här, en som lever på orkidé. Alltså som lever på en större stam. Okay, men som är egen liksom. Just det. Som kopplar och kokar in sig på. Om man inte vill vara en del av trädet, utan vill vara en mistel eller en orkidé. Ja, just det. Och satsar allt på att man ska få det så jävla bra som möjligt till sin lilla orkidé. Då tror jag att det... Eller säga att det är bara misten som är trädet. Ja, eller hur?
kill the träd, det är bara misten som gäller. Om vi dödade hela trädet skulle vi i misten ha det mycket, mycket bättre. Ja, precis, ja. Så får man en känsla ibland att det argumenterar för. Man bara, du är helt dum i huvudet, men det är en annan sak. Nej. Men Martin, ja. Jag tänker så här, vi avrundar. Ja. Och så tänker jag, att det som jag ändå tar med mig lite grann här nu, som inte jag har tänkt så mycket på, så är det liksom att, ja, men jag tar utifrån skolan, men det gäller ju hela samhället egentligen, att vissa saker löses inte av sig självt. Utan ska vi få ordning på liksom så här, problemet som har varit med skolan, så måste man liksom ha en tydlig idé vad man ska med skolan till. Och den idén måste liksom vara central. Alltså då menar jag inte central som är kärnfull, utan central som är, den måste styras centralt från, som land, vi måste styra det här centralt. Jag tror också det. Jag tror också på det faktiskt. Jag tyckte du sa det bra med nackgrepp, att man liksom, ja. Nu, ja. Nu tar vi det här och så gör vi om det och styr till det. Jag tror inte och det tänker jag gäller ganska många saker faktiskt. Ja. Med bostadspolitik, med miljö, med liksom så här, men det här löser, det här, vi kan lösa det, men då måste vi vara beredda på att alla kommer inte tycka om det, det kommer ta lite tid och vi måste vara väldigt beslutsamma i det här. Ja. Och det är därför man blir så rädd, ja. För man vet ju hur lätt det är att det kommer en Trump. Nu ska jag inte säga att Obamas miljöpolitik var liksom det bästa. Nej, men hans. Han var ju liksom ändå en person som man tänker så här, han är ändå en person man kan prata med. Jo. Men samtidigt så tyckte han ju som eliten. Mm. Alltså, det är ändå ett universum av skillnad mellan Obama och Trump. Jag vet, men det var ju, han rörde ändå om. De är ändå amerikaner allihop, man glömmer. Det är liksom ett annat land. Jag vet. Ja. Nej, men tänk om, alltså, vem som vi kan få i Sverige då som statsminister nästa val. Det vet man inte. Ja, men Ulf Kristoffersson är väl inte helt o... Ulf Kristersson menar jag förstås. Ja. Vem är Ulf Kristoffer? Finns det en Ulf? Jo, han är reporter. Ja, så är det. Ulf Kristersson. Just det. Ja, nej, precis, det skulle man tänka sig. Men, och då är det ju inte helt omöjligt att vi har Jimmy Åkesson i regeringen. Nej, det tänker jag. Med en ministerplats. Nej, så måste det vara. Ja. Ja. Och då har vi ju ett land som inte är så suget på att fixa de här grejerna, det kan jag ju säga. Tvärtom. Ja. Eller man har en annan idé på hur det ska fixas. Ja, så kan man säga. Ja. För att uttrycka sig milt. Jag vill ju inte tro att det finns någon ond del av politiken. Alltså sådär att det är någon som bara... Nej, men det finns politik som är helt styrt utav populism, och det finns politik som är helt styrt, rädslostyrt. Och det blir ondska. Ja, men man måste ju ändå ha någon sorts bild av att det ska bli bra sen på något sätt för alla. Eller? Nej, inte för alla, det tror jag inte alls. Jag tror inte en sekund på att man vill att det ska vara bra för alla sen. Nej, kanske inte är så. Jag tror inte, alltså jag har säkert fel i det, men det är inte det intrycket jag får. Nej, jag hoppas du har fel. Ja. Alltså, jag vill ju ändå tro att även den mest förhärdade sverigedemokrat kanske vill att, men gör vi så här. Kärlek för alla. Att det blir bättre om man gör på mitt sätt. Kanske inte med en gång och för alla, men att vi ändå får styra upp det, och om man nu tror. Ja, men det tror jag nog att de tänker. Ja. Det tror jag nog att de tänker. Jag tror inte att de flesta vill inte ha gas. Kammare, nej. Eller liksom, nej, men det tror jag inte att någon tänker att det är det vi ska leda till. Det kan mycket väl göra det i varje fall, men det är inte det man tänker att det ska leda till. Nej, det tror inte jag heller. Nej, men jag tänker att det är precis som all högerpopulism har varit under hela 1900-talet. Alltså, så det, man leker ju med elden. Det är ju farligt. Titta bara på Trump, vad som har hänt nu med USA. Alltså, det, han leker ju med att det kan bli, varför stora stridigheter på gatorna, jo. Till exempel. Och det är en del av att ha den retoriken, att man gör, man är beredd att ta till vapen helt enkelt. Men där blir det farligare också för att man, och det är det ytterligare ett skäl till att hålla. Det är inte många liksom mittenpolitiker som springer med vapen på gatorna. Nej. Ja, i USA finns det en del. Ja, men de är inte mitten. Nej, det är mitten i USA. Ja, mitten i USA, precis. Nej, vet du, det är också klass. Det handlar ju också om men säga klass, men man kan säga bara klyftor eller skillnader i status och inkomst. Ja. Det är mycket lättare att vara populist i ett sånt land. Men ganska lite att säga också. Det är ju många procent. Så är det. Ja. Så är det. Vad tar du med dig från det här samtalet, Martin? Men jag tycker det är så himla kul att prata med dig. Jag tycker det är så roligt att bli petad på. Petad när man liksom på. Kommer ut som värsta kommunister. Tydligen. Vad ska Elin säga om det här? Det är inte lätt för henne. Men, jag har märkt en kommunist med min barn. Hon vet vad hon är till. Nej, men jag tänker att men det är roligt. Och det är roligt att bli skärskådad också utifrån din yrkesroll. Så. Mm. Man ändå det är spännande. Vet lite saker om det här.
Tack detsamma, Martin. Det är alltid väldigt roligt att prata. Men vi ses ju så mycket privat. Ja, men det är så märkligt att du aldrig varit här. Det känns ju helt bizarrt. Men det är corona. Ja, men nu får vi skärpa oss. Ja, vi får verkligen göra det. Nu har jag varit här. Ja. Nu har vi blandat. Så med det så tackar vi för oss. Och välkommen till nästa gång. Ja, tack så mycket. Hej.